Då spelar vi in igen. Då fortsätter vi med fråga 36 här då. Fast först får du berätta vad du dricker för någon öl. Jag dricker Spendrups guld. Oh, en 5,9. finöl. Är det finöl det? Ja, vad gött. Vad är Ja. det då? Fulöl är det? Jag dricker en Sitting Bulldog från Gotlands Bryggeri. Och du kallar mitt finöl? Nej, det var lite sarkastiskt. Lokalbryggt. Ja, jag menar det. Ja, Gotlands Bryggeri är ungefär lika lokalbryggt som att, ja, det är bara lokalbryggt i den meningen att det är bryggt i en lokal. Men... Vadå, finns det att köpa här? Va? Ja, det finns på alla systembolag. Sitting Bulldog finns på alla. I alla fall. Typ alla. Då Det får du finns ursäkta min på typ alla pubbar också för den delen. På typ fat. okunnighet. Ja, då är jag inte så välverserad i öl som jag trodde mig vara. Det är klart Jag du tycker dricker man hittar den öl så. typ, ja, inte på alla pubbar, men i alla fall på var tredje typ. Okej, men nu fråga 36 här då. The very existence of the state is a threat to our liberty. Ja, men det är det. Tycker jag. Vänta lite. Har du tappat bort dig? The very existence of the state is a threat to our liberty. Ja, det gör det. Det behöver inte betyda att staten, jo, det gör den. Den begränsar väl våra friheter till sin natur liksom. Men hotet är ju inte nödvändigtvis överhängande i den meningen. Men alltså, det stora hotet är vad staten kan bli. Vad staten alltid tenderar att dra sig mot. Det var det som vi snackade om tidigare, eller Ja, pratade om utan tidigare att tror jag. Alltså om makt tenderar att koncentrera sig liksom och söka sig uppåt i hierarkierna hela tiden. Så har du en ja. Jo. statsapparat så tenderar den vill. Om man bara låter en statsapparat själv få agera så som den vill så kommer den alltid att bli större och större och mer auktoritär och mer auktoritär. Den kommer aldrig gå åt andra hållet liksom spontant. Så det är nog ganska viktigt för att få kunna behålla ett fritt samhälle att man ser staten som ett hot mot friheter. Inte som en garant för friheter. Jag ser det som en garant för friheter. Alltså, för det är ju via staten som vi har ett grundande dokument, en konstitution eller dylikt. Men utan staten så skulle du inte haft några inskränkningar i friheter. Det hade vi ju. Om det hade varit, vad hade vi haft om det inte hade varit en stat? Då hade vi haft fraktioner istället som hade dikterat och styrt och ställt hur de ville. Ja, de har Eller? alltså bildat sina egna Stater? ja, statsapparater. Eller alltså Och då får vi vad? Då ja. blir vi ju, då har vi inga friheter, inga rättigheter. Nej, men du är fortfarande som en statsapparat. Alltså rent funktionsmässigt så är det en statsapparat fortfarande som förtrycker dig. Ja. Alltså jag är ju inte så att jag anser att staten förtrycker oss. I och med att den har ändå inskrivet i sig de friheterna som vi åtnjuter. Hade vi inte haft den staten så hade vi inte heller haft de friheterna. Det är bara Tänker jag. på statens nåde som du har de Nej, det är friheterna ju som du har ett... kvar liksom. Ja. Ja, men om Staten kan folket ska aldrig, vara... alltså, staten kan aldrig ge friheter. Staten kan bara inskränka friheter. Och den kan också lova att inte inskränka vissa friheter. Men det är inte att ge de friheterna. Att staten säger nej, vi lovar att inte inskränka din frihet att säga vad du vill. Det betyder inte att staten ger dig den friheten att säga vad du vill. Utan det är bara att staten lovar att inte inskränka den. Jo, men om man inte har en stat, vad har man då? Då har man ju inget. Nej, Hur duger då är du lika inskränkt som du står ute i skogen liksom. Tänk det? lite. Nej, men det är det ju inte.
Om du ska tänka dig att du agerar i ett samhälle med andra människor. I skogen är du ensam och det lever du som du har. Ja, men grundtillståndet är ju att du kan göra precis vad du vill. Ja, men för mig är det funkar inte så i ett samhälle. Det måste finnas ett samhällskontrakt. Och för mig blir staten förlängningen av folket. Och där är det som jag kommit överens om. Att det här ska stå i grundlagen exempelvis. Eller saker man bygger upp som starka sunda värderingar. Då blir det ju. Men det är klart att man kan argumentera att staten är nödvändig för och ett våldsmonopol är nödvändigt för att inte saker ska eskalera och degenerera sig till någon form av auktoritärt styre under någon form av krigsherre någonstans liksom. Klart man kan argumentera på det sättet och det tror jag också stämmer. Men när vi snackar som på rent moralfilosofiskt plan eller vad ska jag säga, så är grundtillståndet ändå att utan inflytelser utifrån så har du alla friheter. Och har du en statsapparat så kan den bara inskränka friheter. Den kan aldrig ge friheter. Den kan bara inskränka friheter. Ja, fast där håller jag inte med nu. För att Att människan i grunden på något sätt saknar friheter. När vi interagerar med varandra, om vi inte har någonting som säger att en norm eller dylikt, för det är ju någonting som styr oss, så kommer vi utnyttja varandra. Så ser jag det i samhällsligt perspektiv när man har individer som interagerar med varandra. Om inte staten går in och säger att så här kan du inte bete dig, det här har vi kommit överens om att det här är dåligt beteende. Till exempel våldsbrott. Då finns det ju ingenting som säger att man inte skulle göra det. Och nu... men alltså att gå in hos grannen och ta hans cykel. Det är ju utan lagar och så. Ja, men det är väl en frihet att använda olika typer av friheter. Sen att det inte är schysst mot grannen är en annan sak. Sen har du en statsapparat som inskränker den friheten att göra precis vad fan du vill. Ja, men för mig då, så är det som att den garanterar friheten åt den personen som har sin cykel och den andra inte själv då. Ja, men den personen som har cykeln, det är inte en frihet att cykeln alltid kommer stå där, utan det är ju, han har ju friheten att försvara sin egendom då. Ja, det har han ju. Men om det är hans egendom liksom, men samtidigt så är det ju då staten som garanterar att enligt uppsagda, eller vad ska man säga, uppsatta normer och regler, så ska inte det ske. Då blir det ingen garant för det. Då måste ju den också säkra att det sker. Staten tar över den personens frihet att försvara sin egen egendom. Ja, och man ska utgå ifrån att det är det vi har gjort i vårt samhälle idag, ja. Mm. Och jag anser att det måste nog vara så. Men däremot så är det ju så att vi måste ge mer till individen att säkerställa både sitt liv och sin egendom. Ja, det jag argumenterar för är liksom inte nödvändigtvis att man ska göra på dittan eller dattan sättet liksom. Nej. Utan jag snackar filosofier, alltså grundläggande. Nej, vart kommer friheter ifrån? Och jag tror att friheter är, jag säger, friheter i sig är ingenting, utan frihet är frånvaron utav inskränkningar. Nej, det tror inte jag. För mig är friheter idéer. Alltså det är någonting som vi har utvecklat via vår samhällsbyggnation. Saker vi anser vara en frihet. Saker vi anser ska vara skyddade av ett gemensamt organ. Som säger att det här är en frihet vi åtnjuter. Nej, det är väl mer så att vi har kommit överens om att okej, men de här grejerna tycker vi inte ska inskränkas. Ja, det är ju... Jo, men också garanterar att... Men samtidigt innan till exempel yttrandefrihetsförordningen i Sverige fanns. Mm. Hade du ju ingen. Och där var det ju då idéerna föddes och sen så skrev man in att det blev en säkrad rättighet. Ja, tvärtom. Var det, innan man skrev in det så var den ju begränsad. Innan det så hade vi andra lagar som sa att man inte fick säga vad man ville. Jo, men precis.
Och då, man tog bort en inskränkning, man gav inte en frihet. Man tog bort en inskränkning. Ja, man tog bort den, men du satte ju upp som en, alltså du satte ju upp som en. Jo, men jag anser fortfarande att du ger folket en frihet de inte åtnjöt innan, och det är givetvis samma sak som att ta bort en begränsning. Men jag vet inte, alltså, är det vårt privilegie bara, eller? Väldigt, det är på något sätt väldigt fundamentalt i hur man tänker och hur man ser på världen, liksom. Väldigt grundläggande de här grejerna. Men jag håller ju med om att staten är ett konstant hot emot frihet. Det är den. Men jag tror ändå den måste finnas för att säga, alltså i alla fall, kanske inte i staten, men du måste ha ett sånt grundade dokument. Jag är väl konstitutionalist nu helt plötsligt. Där vi alla går med, där vi alla har. Det är ju inte riktigt grundlagen, men det finns idéer som man skriver ner som garanterar att det här får inte överträdas av staten. Mm. Och då är det ju inte egentligen staten som är konstitutionen, utan konstitutionen är ju ett fristående grundmedel. Jo, men alltså, vad ska jag säga? Du angriper problemet från en väldigt praktisk synvinkel. Det kan vara att det är så man måste göra för att inte friheten ska inskränkas. Men det är inte ifrån de här dokumenten eller från de här institutionerna som friheterna kommer. Det är inte så att man hade inte frihet att uttrycka sig, och sen spelade vi en statsapparat som sa att nu får du prata, och så kunde folk prata. Nej, det är ju snarare då i konstitutionellt, alltså det är ju idéer, det är därför jag säger att jag tycker att det är idéer. För att det har ju aldrig funnits, som man säger så, klart att du alltid kunnat det är fritt, men då hade du också fått räkna med att i vissa sammanhang så hade du fått konsekvenser om du var till fel människa eller dylikt. Och därav så anser jag då inte att det är någonting vi alltid haft, utan eftersom att vi har inte alltid kunnat använda oss av det. Ja, men alltså du fortfarande hade du rätten att uttrycka dig fritt, sen hade du också rätten att försvara dig, liksom. Sen, alltså, det du snackar om, det är att man har valt att göra en annan inskränkning. Man har gjort en inskränkning i folks rätt att använda våld när de känner sig kränkta eller förbannade eller sådär, bara för att någon säger någonting de inte tyckte om. Ja. Och det är, tycker jag, en rimlig inskränkning då. Jag tycker inte att det ska vara okej att slå någon bara för att han säger flaska, liksom, om man inte tycker att flaska är trevligt. Nej, men som sagt, jag håller med om att staten är ett hot. Men det är också en inskränkning. Liksom. Alla lagar är inskränkningar, och därför måste liksom grund. Alltså, ja, precis. Alltså, alla lagar är ju inskränkningar i folks rätt att göra som de vill. Mm. Men det anser jag fortfarande inte att. En lag är liksom inte rätten att göra någonting. Utan en lag inskränker ju bara din rätt att göra någonting. Nja. men det är klart att den kan ge dig friheten att göra någonting som du inte åtnjöt innan. Att den tar bort begränsningen, det gör den ju. Men den säkerställer ju också att du kan använda dig av den för alltid sedan efter. Men det är ju inte som sagt staten, utan det är ju då, alltså, som grundande dokument. Det är ju som konstitutionen i USA eller karta i Storbritannien eller vad fan det nu kan vara. Mm. Men staten är alltid ett hot mot frihet i den bemärkelsen, ja, att makt blir koncentrerad av naturliga skäl. Mm. Ja. Så det håller jag med. Ja, I strongly agree. Mm. Fråga 37 då. Regardless of political opinions, it is important to side with your country. Oj, nu förstår jag inte frågan. Det är väl att oavsett vilken partisan åsikt du har, om du är demokrat eller republikan, tänker, så är det fortfarande, du är fortfarande amerikan. Och att om det är då att du är republikan. Jo, men. Ja. Men det blir konstigt, tycker jag, för att om jag ser mina politiker hålla på med någonting och de hävdar att det är Sveriges utrikes,
Och jag inte håller med, för det är inte, alltså, det är ingen utrikespolitik vi ska ha. Exempelvis bedriva oljekrig i Mellanöstern eller feministisk utrikespolitik eller vad fan det nu kan vara. Mm. Så vill jag ju inte kanske sida med mitt på grund av att jag anser att det är helt fel och helt omoraliskt det de håller på med. Ja, det är alltså vilken... Hur... Jag säger. I vilken grad man vill sätta den egna ingruppen över ens egna moraliska kompass på något sätt. Mm. För jag är ju lite så typ. Jag tycker ändå att Sverige då ska vara överhög som idé. Sverige. Inte som Sveriges riksdag eller något sånt här, inget fyr, utan som idé. Och som värdering, så eller alla våra värderingar som kommer med svensk. Du klipper lite grann här. Jag tror du får ta mikrofonen närmare munnen eller någonting. Ja. Hörs det bättre nu? Ja, alltså du hördes ju inte dåligt. Det var mer bara att du klippte lite grann. Ja, ah, okej. Okay. Nej, men i varje fall för mig är det så att jag tycker det är viktigt att slåss är fel ord. Men att ta ställning för svenska värderingar, svenska normer. Just på grund av att Sverige är något mer än folket i Sverige. Sverige är ett amalgam typ av alla människor som accepterar ett fritt och öppet samhälle. Mm. Och det är liksom, för mig har inte det så mycket med hudfärg eller något sånt, eller kultur att göra, utan eller kultur har det mycket att göra med, i och med att man måste acceptera ändå att det är, Sverige är en kultur. Ja, alltså det du beskrev, det är det som är kultur. Ja. Så det kultur är, det skulle jag inte ha sagt där. Men så det här är jättesvårt för mig. Ja, det har ju såklart väldigt mycket att göra med vilka politiska åsikter det handlar om. Och nu typ, jag vet inte riktigt vad de dagens nationalsocialistiska rörelser i landet heter. För Nordfront typ. Ja, det är mycket bättre att de är. Jag vet inte exakt vad de är, om de är nationalsocialister. Ja, nej, men så att de skulle ta makten här och så förklara krig mot Finland för att de tycker att Finland har för mycket skog. Det är vi som ska ha mest skog i världen, så de vill åka dit och hugga ner all den finska skogen. Ännu bättre, vi måste rädda våra finlands svenska. Ja. Våra bröder. De har åkt vilse i den finska skogen, vi måste hugga ner den finska skogen. Vi måste fria våra bröder från finns förtryck. Ja, något sånt. Då skulle jag nog inte riktigt vilja ställa upp. Men å andra sidan så skulle jag då vilja säga att inte ställa upp på något sånt idiotiskt upptåg, det är ju att ta ställning för sitt land. Ja. Ja, det kan jag. Alltså, för då är det ju en dum idé, är ju en dum idé oavsett om det är regeringen eller inte. Ja, det är liksom så länge man har ens politiska åsikter här som åsiktas, att man håller dem utifrån vad man tror är bäst för sitt folk. Ja. Så blir den här frågan blir liksom helt, det blir nonsens. Jag tycker det är en nonsensfråga. Ja, men för jag tycker det är rätt intressant dock, för att det är, på något sätt, så jag rationaliserar ju den nationalism som inte är existent i medvetandet hos gemene man, känns som. För att, så som jag vill se nationalism, en liberal nationalism kan vara otroligt värd. För det är liksom... Men jag tror alltså att väldigt många människor känner det här rent intuitivt. Instinktivt. Men de sätter inte ordet nationalism på det. Nej, för det förknippas med... De här människorna, det är inte de du läser i tidningen, det är inte de som skriver, det är inte de som hörs på tv. Men alltså, gemene man tror jag faktiskt ligger ganska nära. Ja, jag tror det. Den åsikten. Men den kanske inte kan uttrycka det eller vet vad problemet är. Ja, eller ens har brytt sig mot att försöka uttrycka det. Nej, det heller. Men så kollar du på... Vad var det nyligen jag såg någon
Ta Ung Vänster när de sitter med tröjor med CCCP på, hammaren och skäran på deras baner och de hänger på sin bänk. Ja. Romantiserar kommunism. Vilket totalt bedo. Ja, de däremot. För dem är den här frågan inte nonsens förmodligen. Nej, för de har ju ingen respekt för svenska värderingar. Alltså de utgår inte ifrån vad som är bra för svenska folket, utan de utgår ifrån vad som är bra för arbetare. Det är en helt annan ingrupp. Jag tror inte ens det är arbetare längre, utan nu är det snarare förtryckta mot förtryckare. Jo, alltså, men det är därifrån det... Jo, det kommer därifrån. Ja, men som du säger, det har på något sätt spårat ur och blivit bara fullständigt jävla nonsens. Snömoset av alltihop. Snömoset. Nej, men så att för mig blir det, ja, oavsett politisk åsikt så måste man, fan, det är viktigt att stå bil landet. Men landet som idé, antar jag. Ja, alltså, jag ser landet som, landet är inte målet, utan landet är medlet. Om man bara ska fortsätta spinna vidare på det här. Jag ser landet som ett medel, och målet är som folket, eller folkets väl. Ja, men så är det, kan jag hålla med. Och, men då blir ju det viktigt. Att det är en ganska viktig distinktion att göra. För att börjar man snacka om vad som landets väl, då tror jag det är mycket lättare att hamna i en chauvinistisk ställning, liksom. Att börja anamma de grejerna som man brukar förknippa då med dålig nationalism, eller vad man ska säga. Ja, man brukar så. Ja, nej, precis. Men det är lite... Alltså, för börjar man sätta landet över folket, som man kanske åternerar att göra, då är man fan, då är man på tunnis. Ja, precis. Då blir det fel, ja. För att landet är ju en amalgam av folket. Det ska ju vara en bindande idé, typ. Det ska vara någonting vi kan identifiera oss, oavsett vad vi tycker om det ena eller det andra, så ja, men vi är svenskar. Men alltså, ska vi försöka... Nej, först, innan vi försöker reda ut den här frågan, måste bara... Jag vill berätta om Ung Vänster där. Jag var ju med i Ung Vänster för... Oh, nice! 13 år sedan. Hade du en röd period? Jävligt röd period. Hellre död än röd. Ja, jag köpte faktiskt en uniformsjacka, modell 59, på överskottsbolaget på den tiden, när de faktiskt hade militärt överskott. Och så sydde jag på en stor jävla hammare och skära på ryggen på den. Och som jag använde. Jag gick med Che Guevara på en... Ja, nej, men alltså... Ja, nej, men det var jag det. Men det var inte det jag skulle komma till. Utan det jag skulle komma till var en annan kille i den lokala föreningen. Han hade skaffat en sån tröja. Fast istället för CCCP så stod det CPCP. Och sen har de gjort om den här symbolen för handikappstoalett. Så det var liksom, det var som den handikappstoalett-symbolen fast som en hammare och skära. Det var alldeles nice. Fantastiskt roligt. Ja, det är fan grymt. Tyckte jag redan då att den var förbannat rolig. Jo, men det är lite det som är viktigt. Då vet man ju att man inte har bundit sig känslomässigt, investerat sig i en ideologi. Ja, men alltså, har man ingen humor, då är det illa med en. Ja, det är illa med alla, typ. Finns ingen humor kvar, kan? Nej. Nu har kommit två frågor. Ska vi försöka bena ut på fan... Men vi kommer någorlunda överens om att det är ändå viktigt att stå bi i svenskheten. Oavsett, för jag menar, som man sa då, att... Men om man säger så här då... Om man utsätts från någon form av hot utifrån, så att säga, så tror jag nog att det är viktigt att man går samman och sätter sina politiska olikheter åt sidan för att möta det hotet. Ja, jo, bilateralt stöd måste ju finnas. Så kommer vi, hur ska man slåss med ett house divided? Det
Ja, nej, precis. Utan då får man fan gå ihop. Okej. Centerpartiet kanske har statsministerposten. Men nu är det inte det som är det viktiga. Utan det viktiga är att vi till så att inte Hitler-Tyskland invaderar oss, typ. Ja, alltså du får ju ta sakfrågorna först och främst. Behandla de problemen som finns. Är det inte så man måste prioritera? Jo, de problemen som finns till hands måste du lösa innan du kan ta långsiktiga skådningar. Ja, det är en annan fråga. Men ja, okej, jag tror vi kan säga agree på den här i alla fall. Mm. Tror jag i alla fall att jag kan. Nästa fråga var intressant. No authority should be left unquestioned. Ja, absolut. Absolut. Det, jag kan inte fatta att man ens skulle säga disagree på den. Ja, vem skulle vara, om ger är, den rätt? Om man är väldigt, väldigt religiös. Ja, jo, men även om du är väldigt religiös eller väldigt, väldigt ideologiskt bunden. Vem ger den moraliska rätten att säga att det här är absolut rätt? Det här, alla andra har fel. Nej, alltså, det handlar inte ens om det, utan en auktoritet. Det handlar liksom utifrån sig själv, om man ska säga. Så att det... Ja, men det blir ju det. Både från det individuella upp till det makroperspektivet. Så blir det ju, vem är det som dikterar det? Vad är det som ger dem rätten att säga att det skulle vara? Får inte ifrågasätta det. Ja, nej, auktoritet är någonting som man får ge på individuell basis nästan till. Ja. Okej. Okay. All auktoritet ska vara, den ska, man ska vara kritisk mot. Ja, absolut. Och är man inte det, då är man inte kritisk mot auktoritet, då är det bara en tidsfråga innan auktoriteten ballar ur. Då hamnar vi där vi är i och Sverige. Då blir auktoriteten auktoritär, vilket är en annan sak än auktoritet. Ja, visst. Men, nej, det är strongly agree. Ja. Det här är... Ja, den är intressant. A hierarchical state is best. Alltså, jag tror inte du kan komma... Du kan inte ha något annat system. Jag tror inte det går. Jag utgår ofta från det biologiska perspektivet till människor och det, när det kommer till psykologi och vidare. Och hierarkiska strukturer har vi haft så länge vi kan... Ja, ända sedan vi... Alltså, även innan vi blev homo sapiens har vi haft hierarkiska strukturer via... Ja, alltså det är så det, vi organiserar oss rent spontant. Ja, det sitter så djupt i oss, tror jag. Men en hierarkisk ordning, om man ska säga, behöver inte vara auktoritär, eller? Nej, men det är det jag menar. Frågan är om det är så man menar det. Det är en dum fråga egentligen. Ja. Att säga, eller ett påstående att säga att det är bäst. Jag bara tror att du kan inte ha det på något annat sätt. Det skulle vara, alltså, då skulle du kunna försöka liksom, sondera för hur anarkistiskt lag man är. För anarkister lever ju någon form av villfarelse att de grupperar sig utan hierarkier, och det gör de inte. Can't we all just get along, man? Ja, alltså... Om de överhuvudtaget någonsin någon gång lyckas att organisera sig, så har de upprättat en hierarki. För annars är de inte organiserade. Nope! Men det är ju den ständiga paradoxen. Ja. Men det är typ som, jag var ju inne i en period där jag gillade volontäranarkism. Mm. Det här, du vet, icke-aggressionsprincipen och jada jada. Ja, libertarianism. Att... Typ. Ja, fast anarkovolontarianism. Ja, men det är samma sak. Skärt. Det är samma sak. Kanske, jag är inte riktigt säker. Ja, kan vara. Men just det här att det är bara jag och mina egna som betyder. Jag menar, har man ett sånt, ser man skulle upprätta ett sånt samhälle där, okej, okay, det är bara samarbete som, det finns ingenting som är överordnat. Det kommer komma någonting som är överordnat förr eller senare. Om grannarna organiserar sig bättre än vad de gör, så vad fan spelar det för roll om du är beväpnad och du kan skydda din familj? Han har 30 man. En jävla krigsherre som dyker upp på countyt bredvid dig, eller vad fan det nu skulle vara. Ja, nej, det är... Och även då, så, har... även då innan den krigsherren dyker upp, så är det ändå likförbannat
skapat hierarkier. Och det behöver inte vara en hierarki behöver inte nödvändigtvis vara att den är så solid i den meningen att det alltid är en viss människa som är högre upp än någon annan. Utan alltså, man kollar på ett kompisgäng när de umgås liksom. Det är fan hierarkier. Okej, men nu ska vi sätta upp det här LANet här. Då är ju den killen som är bäst på nätverk som leder det arbetet och säger åt folk vad de ska göra och vad de inte ska göra. Eller kanske om det är riktigt stort LAN så är det den killen som är bäst på att bara samordna som leder arbetet och som dirigerar arbetet för de andra som är bättre på som LAN och sånt då. Och på nätverk. Och du kommer alltid ha det här. Och sen ska de gå och äta och handla mat. Då är det inte han som bestämmer längre. Utan då är det den killen som är bäst på att laga mat som bestämmer. Men du kommer ändå alltid ha en hierarki. Och den kan fluktuera då. Men... Jo, men du kommer inte ifrån det. Nej. Det är alltid så att den som har högst organisationsstyrka eller organisationsgrad kommer ju etablera sig bättre än annan. Mm. Och då innebär det att de har en mer sammansvetsad, sammanhållen hierarki. Ja, det är... Is the best. Nej, men alltså det är väl bäst. Det finns inget alternativ. Nej, men alltså det blir en strong hierarki. Jag säger där, agree bara för att inte låta som en anarkist. Nej, men en anarkist hade ju inte sagt ja på den här. En anarkist hade ju sagt strong agree. För de vill ju inte ha hierarkiska strukturer. Så. Ja, precis. Tänk vilket, hur fan kan vi... Har du läst The Dispossessed? Nej. Det är en jävligt bra bok. Det är en sci-fi, men den är inte så, det är ingen rymdopera. Jag läser alldeles för lite böcker. Det ska du få en bok. Om du gillar en... för det här är en politisk samhällslig analys, kan man säga, den här boken. Om två planeter, eller en måne och en planet, rättare sagt. En måne där... Det bor människor som är helt anarkokommunistiska typ. Där du har inget ägande. Allting koordineras och sköts kommunalt. Okej. Och sen har du en planet. Alltså grejen till att de hamnar på månen var för att den här planeten är ultrakapitalistisk. Ja, de vill inte ha något att göra liksom. Så de bara, ni drar till månen med er. Jajamän. Nej, men precis så är det. För det var en jävla revolutionär som... preachade massa grejer och så blev hon ett sånt jävla problem så de bara, ni får ta månen, fuck off typ. Och så visar det sig att det dyker upp någon sån här matematiker som är jättesmart på den månen då, så då ska de ta med honom till planeten och så är det typ hela, både liksom han har uppfunnit och den är sjukt jävla intressant. Den borde du läsa, det är en fiction givetvis, men den är fan bra. Nej, är det en fiction? Ja, jo. Wow, jag tror det var sanning. Ja, i och för sig. Ja, fråga 40 då. Brain. It is important that the government follows the majority opinion, even if it is wrong. Nej. No. Du menar alltså, att regeringen ska sitta där och säga att nej, men alltså okej, folkviljan är sån här, men vi tycker att det är fel, så vi gör inte så. Ja, exempel, om vi skulle rösta emot rösta för ett utträde ur EU, så sitter Reinfeldt där bara. Nu är inte Reinfeldt, men så sitter Löfven där och nej, men det tycker jag är fel, så vi gör inte det. Ja. Problemet för mig blir ju att det ska inte vara så att säga staten, det ska vara det styrande dokumentet som hindrar majoritetsstyre. Det ska ju inte vara, förstår vad jag menar? Om jag då, för jag blir väl en konstitutionalist nu helt plötsligt. Ja, nej, har insett. Det finns väldigt mycket vettigt i det. Jag har inte stått på mycket som är ovettigt i det i alla fall, än så länge. Men det är för jag tar back här. Om det är så att staten måste följa de här styrande ordinationerna då, från en grundlag eller konstitution eller dylikt. Och det har vi upprättat att så måste ske. För att ändra det så måste det till betydlig folklig och politisk vilja bakom. Så, som exempelvis i konstitutionen. Jag vet inte vad som krävs i grundlagen om det är två mandatperioder. Vad fan är, men... grundlagen så ska det vara, för att
skriva om grundlagen så måste du ha ett regeringsbeslut, eller två regeringsbeslut med ett allmänt val däremellan, alltså ett riksdagsval däremellan. Inte regeringsbeslut, utan riksdagsbeslut menar jag. Två riksdagsbeslut med ett val däremellan. Jag tror att det är typ det. Ja, det är möjligt. Men i USA vet jag, där finns det ju rätt så många safeguards. Jag tror nästan att det ska vara två tredjedelars majoritet i dem. Det är mycket möjligt. Eller vad med riksdagsomröstningarna. Ja. För det blir ju en checks and balances grej. Det begränsar möjligheterna som en potentiell potentiell demagog eller vad fan det nu skulle vara kan utnyttja systemet till. Men jag tror ändå att alltså förutsatt då att man inte bryter mot grundlagen. Alltså det den här frågan säger är liksom, eller det den frågan menar är liksom, ska de som sitter och tar beslut fatta de besluten utifrån liksom, sina egna åsikter, eller ska de följa folkviljan? Jo, men ska de som sitter med klubban i salen liksom vara de som avgör fall man ska göra så som man har beslutat i omröstningar eller inte liksom? Nej. Om det är så att det är ett beslut där folket har gett sin röst, en folkomröstning om ett grundlagsförändrande röst eller vad som helst, ska det då följas, tänker du? Ja, det är det frågan nu. Frågan är liksom. Ja, och då anser jag har politikerna skyldighet att följa de allmänna val? Inte om grundlagen stipulerar att det måste ske till mer än en allmän folkomröstning förändrar den. Ja, men alltså det är en icke-fråga. För det är inte det frågan säger, utan frågan är liksom even if it's wrong. Inte även om det går emot grundlagen, utan även om det är fel enligt vem då? Men då måste man ju utgå från att det är någonting. Nej, du måste ju ha alltså någonting som definierar att det är fel. Vad skulle det vara om det inte är ett grundlagsdokument eller konstitution? Utifrån frågan så är det bara enligt dig. Ja, men då är det verkligen fel. För jag anser inte att 51% av befolkningen bara ska säga ja, nu ska vi göra det här. Om det är så, alltså om det är så att nu är ju EU tyvärr grundlagsbeskyddat i Sverige. Men, och det, ja. Där hade jag ju velat, även om vi hade fått 51%, där hade jag ju velat att vi hade gått ut i EU. Nej, jag som sagt, ja, då, det blir grå för mig. Nej, men alltså, där blir det ju... Alltså, nej, jag tror inte att du har förstått frågan. Jag har förstått den här frågan mycket bättre än dig. Jag har rätt, du har fel. Så det blir ingen omröstning. Nej, men det jag menar är att... Så som jag förstår frågan här. Ja, men jag tänker hur det tillämpas praktiskt. För om du säger, du har ett EU-utträde. Det är praktiskt. Nej, men om du har ett EU-utträde och folket röstar, det blir 51% emot att stanna kvar. Mm. Så att, då blir landet skyldigt att gå ur. Och där är ju då regeringen skyldig att följa folkets vilja, eller? Ja, det tycker jag. Men det är det den här frågan då, om regeringen tycker att nej, men... Det är ju fel. När folket har röstat fel, då ska de skita i vad folket har röstat. Det är det frågan säger. Ja, men då är det ju då frågan. Har inte regeringen sådana grundläggande dokument? För det ska ju inte baseras på deras tyckande och tänkande. Där håller jag med dig. Det är liksom det ska inte vara någon existent ens. Deras tyckande och tänkande har inte med saker att göra. De ska följa lag och ordning. Ja, precis. Och är det då att det är ett grundläggande dokument som säger att det inte får göras utan, säger då EU-medlemskapet i Sverige. Om vi röstar för att gå ur 2018, SD kommer in i riksdagen på det när vi. Och den är skyddad i grundlagen. Så de kan inte följa, för att det säger att det får du inte följa. För att grundlagen säger det. Ska vi gå in och rota i grundlagen då? För det blir ett problem. Ja, får jag skriva om grundlagen? Nej, men alltså, det känns... så länge vi gör det på ett sätt som är lagligt liksom. Skriva om grundlagen, det kan man göra. Det gjorde man ju när man gick in i EU.
Jo, men då krävs det ju som sagt de förordnade grejerna att du ska ha två mandatperioder och det ska vara... Ja, absolut. Men det har inte med frågan här att göra. Den frågan är istället som så att även om man, som folket kräver det enligt alla konstens regler, om nu någon tycker, vem det nu är som är alltings vågmästare här då, vad gäller vad som är rätt och fel, enligt den personen så tycker han att nej, men det är fel, ska regeringen då bara köra över folket? Det är det frågan ställer. Det säger. Ja, nej, men den aspekten så, nej, det ska de väl inte kunna göra. Nej, det gör ska vi idag. Inte. Det här är liksom... Men det blir ett problem för mig då. Ja, det är det. Nu ska vi se, jag måste gå back på vad det är. Du får disagree då, blir det för mig. Only disagree. Nej, vänta! Eller blir det... Nej, it is important that the government follows the majority. Ja, det blir väl agree då. Ja, strongly agree blir det för fan. Fan, vad jobbigt det här ska vara. Rätt och fel. Ja, men det finns inget. Det är bara grått alltihop. Ja, allting är grått. The stronger the leadership, the better. Ja, det tycker jag. Ja, det är ju inte fel. Nej. Det är en väldigt stor skillnad mellan ledarskap och chefskap. Oh ja. Ledarskap, någon som är ledare, får folk att följa honom för att han är en bra ledare typ. Medan en chef, där följer folk, folk följer en chef för att de är tvungna att göra som chefen säger. Folk följer en ledare för att de vill göra som ledaren säger. Och jo, ledarskap är bra. Medan chefskap är mer bara en administrativ nödvändighet. Jo. Så ja, bättre, starkare ledarskap, absolut. Starkare, det är viktigt. Ledarskap är bra. Strongly agree. Strong. Hashtag strong. Innan jag trycker på knappen ska jag nog ta och springa och hämta en öl till. Jävlar, vad de slank ner fort alltså. Jag kommer om 2 sekunder. Ja, yeah. Något sånt. Så, tillbaks. Strongly agree. Så. Strongly. Democracy is more than a decision-making process. Jo. Ja, det krävs mer än bara allmänna val för att det ska kallas demokrati i min värld i alla fall. Man går inte att ha ett system med allmänna fria val om man inte har yttrandefrihet till exempel. Och då kan du inte ha en fri opinionsbildning. Nej. Plus att du kan inte ha... Det är en princip, en styrande princip. Där folket måste vara engagerade. Om inte folket är engagerade så funkar inte demokrati. Om inte... Och det är också delvis då regeringen och status quo's fel. Alltså att man inte håller folket informerade. Sen har folket givetvis en egen skyldighet. Det faller alltid på individen att själv ta ansvar i... Och informera sig själv. Men det är det som är så jävla jobbigt med demokrati. Att man kan ju aldrig skylla på ledarna egentligen. Alltså i alla fall inte om man låter dem sitta kvar efter nästa val. Nej, där har du rätt. Alltså ju mer som blir medvetna, ju mer måste ju ta ansvar. Och det faller ju på alla i slutändan. Det måste falla på alla. Det kan inte vara på något annat sätt. Men där tror jag ändå att internet kommer förändra alltihop. Internet ger möjligheter till nästan direktdemokrati via bara en konsol hemma i lägenheten. Mer eller mindre i framtiden. Om folk verkligen, vilket jag tycker mig se nu, en stor, stor engagerad informationsspridande sfär alltså på internet. Folk börjar bli intresserade av politik igen.
Ja, det I alla är fall ju... de unga. Nu låter jag jävligt lastgammal när jag säger så, men alltså. Nej, men jag tror du har rätt. Det Så känns som de att, är ja. trötta. Det känns verkligen som att folk som är slutet av tonåren, tidig vuxenålder nu. De som var egentligen en halv generation yngre än vad vi två är. Ja, Nu visst. börjar de börjar röra på sig, känns som. De börjar röra, men de är också först och främst har de ju haft det jävligt, jävligt underligt. För att de tidigare generationerna har ju skott sig på det här. De har ju levt i tider då det har varit fullgott. De har haft möjligheter att avancera i livet på ett sätt som inte finns idag. Nästan allting idag är ju moment 22, känns det. Och jag menar, om det är oundvikligt, det är sak samma egentligen. Men bo hemma ända till mitten av 20-årsåldern, kanske i vissa fall. Förr stack man ju i många fall när man var 16-17, om inte tidigare. Ja, men nu snackar vi ju typ 80, 90, 100 år sedan. Snackar Nej, vi från om det vadå? 16 liksom. Nej, vadå, det är på 50-talet. Min morfar gick nog ut. Nu ska vi se. Ja, det kanske jag tog i lite grann, men alltså. På den När här kommer upp? sidan om andra världskriget så var det inte många som flyttade hemifrån innan de gått ur gymnasiet. Det kan ju ha Ja, varit jag en tror det tvåårig linje, men. mellan 17 och 19 tror jag är vanligare än 20 till ja, Ja, 5. jo, men alltså man flyttar nog hemifrån ganska omgående. Men alltså vi På snackar en helt inte annan. 15-16 års ålder, nu flyttar man inte hemifrån på 50-60-talet, tror jag inte i alla fall. Det låter mer 20-30-tal för min del. Ja, kan man. Men oavsett så är det ändå ett jävla försprång. Det är typ 7 år självständighet. 7 år du måste lära dig ta hand om dig själv, lära dig hur samhället fungerar. Det fostrar ett helt annat ansvar. Idag finns inte det. Den mentaliteten är borta. Jag är sjuk. Vilken respekt jag har för folk som växte upp på 20 till 60-tal. Jag kanske inte 60-tal, 20 till 50-tal. För du vet, 60-tal, det var ingen större skillnad mot 50-60-tal så. kan Välfärdsstaten kom ju inte förrän långt senare. Å andra sidan så var ju samhället, alltså landet var ju ganska mycket rikare på 60-talet än vad på 40-talet. man. Jo, men det är det. Jag tänker inte på världsförsörjning. Jag tänker Ja. mer på vad som hände med den svenska industrin och du vet, möjligheterna som fanns i samhället. Sverige hade ju skott sig på två världskrig, så att det hade ju gått framåt om Ja. man. Men Men det är mer också än en en tanke demokrat. att behålla till senare avsnitt, för det är också en intressant sak att gräva i, liksom. Vad var det som gjorde att Sverige blev rikt och framgångsrikt, liksom? Det finns ju många olika aspekter i det. Ja, precis. Ja, det är också en jätteintressant sak att diskutera. Men då lägger Demokrati är vi på mer. den och så går vi till fråga 43. Environmental regulations are essential. Strongly disagree. Fuck that shit. Ja, alltså. Men regleringar vad gäller de utsläpp utav de avfall i floder och sånt där. Ja, alltså det finns värde i det. Det säger jag inte emot. Jag är så jävla trött på det bara. Så mitt Ja, bias är, the bias is strong in this one. all the fucks Men have det... already been given. Jo, men typ alltså. Nej, men det är samma sak där. Skala tillbaka majoriteten av alla de här jävla löjliga påfunden som miljönissen har implementerat, för det skapar onödig byråkrati. Jag tycker ska fan släsa hela jävla svenska byråkratin med Alltså fan jag blir säkert så jävla 50%. sugen på det och liksom. Och bara säga nej. Oh, inga lagar gäller längre. Vi tar bort Bara alla. Precis överflödigt, alla överflödigt, lagar, alla överflödigt. regleringar, allting. Och när vi ändå håller på så tar vi bort alla statliga myndigheter, allting. Vilken Bort. reset det hade varit. Vad fan hade Fullständig hänt? reset. Och så tar vi bara. Den här saken måste vi ha. Och den här. Och de här två. Så, det måste vi ha. Och så.
Behöver vi ha några stödfunktioner till dem? Okej, fine, då har vi det. Och så vilka lagar behöver vi? Vi ska inte slåss, vi ska inte stjäla. Och vi ska inte bedra folk. Och, liksom, och lura folk på pengar. Mm, okej, okay, gott så. Ungefär. Alltså, det känns som att allting har liksom... Det är så gammalt allting. Och man har bara skrivit nytt och lappat och lagat och lappat och lagat. Ända tills det är bara en stor hög med jävla lappar. Vet du hur många paralleller till Rom jag gillar att dra med Europa just nu, eller? Många. Byråkrati är satans eget påfund. Mm. Alltså det är så jävla nyttigt upp till en viss gräns. Men så fort du har passerat den gränsen så blir det en sån jävla börda. Just tänk vad mycket röd tråd de var tvungna att hantera i Sovjet. Men det var ju inte bara byråkrati, utan det var, liksom bara, det var ju det här med att den bossen som satt över den i byråkratin gärna högg huvudet av den. Och de som var under den gärna också så till så att bossen över den högg huvudet av den så att de kunde ta hans plats. Nej, men alltid. Men oavsett så är det ju byråkrati i det. Jo. För du måste ju all produktion, all distribution, allting centraliserat. Ja, förstår du vilken jävla mardröm, eller? Ja. Det är inte konstigt att de svalt. Gud, nej, hur fan ska man få det att gå runt? Mm. Så ser man så fort någonting blir centraliserat. Ja, men lite sådana regleringar tror jag nog kan vara... Jag är inte helt ANCAP liksom. Så jag tror att lite kan behövas. Men some environmental regulations... are necessary. Hashtag not all. Ja, hashtag not all regulations. Okej, okay, det blir väl en disagree. Jag kanske inte ska gå så strong. Nej, jag säger också disagree. 44 då. Mm. Den är det intressant. A better world will come from automation and science and technology. Det men det gör det ju. Det går inte, ofrånkomligt. Alltså... Det blir en bättre värld. Men frågan är vad priset blir. Det blir alltid ett pris. I fall världen blir bättre, det vet jag inte i och för sig. Men alltså, den blir bättre för oss. Men objektivt blir världen bättre. Alltså inte möjligtvis i människoliv. Men jo, teknologin gör världen bättre. Vi förstår världen bättre. Men alltså, världen blir inte bättre utav det. Utan det är mer att... Världen passar oss bättre som människor. När världen blir bättre, världen blir effektivare, den blir högre energitäthet. Effektivare. Jorden snurrar inte mer effektivt runt solen för att vi har uppfunnit bilar. Nej, men alltså idéerna, produktionen, allt sånt blir bättre. Ja, så världen blir bättre för oss. Vi gör världen bättre anpassad till våra tycken. Ja, men vi kan fram till slut kommer vi kunna forma världen till precis det vi vill. Det blir bättre. Det är vad jag anser. Det är min åsikt, va? Jag kanske har en lite naturalistisk ådra i mig, men jag tycker nödvändigtvis det. Det är vad det är. Det kommer ske förr eller senare ändå. Ja, men det betyder inte att det blir bättre för det. Det är klart det blir. Det kan bara bli bättre. Om man sätter en tomat på bordet och väntar i 3 veckor så kommer den att ruttna. Det betyder inte att den är bättre bara för att tiden har gått. Tänk om du kunde ta den och så med teknologi göra den... Bara ta den ruttna så blir den tillbaka till helt färsk. Då är det ju bättre. Ja, tomaten blir bättre. Men det tycker inte möglet på tomaten. Möglet skitlar jag i. Jag kör visst. Men det är det jag säger. Världen blir bättre för oss. Nej, världen blir bättre, Olle. Nej, men alltså, jag tror inte, alltså, om man använder oss som måttstock för vad som är bra och dåligt, så har världen blivit bättre. Om vi säger så, då. Nej, men alltså, om man använder måttstocken, hur bra det går för människor som måttstock för hur bra världen är, så har världen blivit bättre. Världen blir bättre. Hur fan?
Vad mäter du? Vad är en bra värld liksom? Ju mer manipulation man kan åstadkomma. Vad sa du? Manipulation. Alltså, och det är ju människor som gör det. Det säger jag ingenting om. Men det är ju alltså... Det är en väldigt märklig definition av vad som är bra. Vad fan snackar du om? Det är det... You make no sense, bro. Okej då. Skit i det. Men det blir bättre. Ja, jag gräver ner mig i någon form av superteoretisk tänker. Världen blir bättre för människor i alla fall. Det kan vi skriva under på. Även om allt det här innebär som att de för med sig vissa problem. Men på stora hela så blir det bättre. Ofta ganska mycket bättre också. Men jag tänker alltså inte så mycket. Alltså... Här då. Children should be educated in religious or traditional values. Det är ju i så fall alltså objektiv eller saklig utbildning i religion eller traditionella värderingar. Ja, notera att han säger religion eller traditionella värderingar. För religion är inte så viktig, men traditionella värderingar kan vara bra. Men det här är att skola in barn i den egna kulturen. Det är det. Ja, men samtidigt, religious, I do not approve. Nej, jag tycker inte... För mig ska religion kanske komma... Jag kan tycka att religion kan komma in när de börjar ifrågasätta typ... Men nu säger jag faktiskt frågan religion eller... Ja, jag vet, men det är ändå... Agree. Agree. Traditions are of no value on their own. Va? Nej, men det är om folk hävdar att en tradition, en kulturell tradition, säger en jävla regndans eller vad fan som helst, skulle ha ett värde i sig. Ja, det värdet skulle vara då, jag vet inte, samhällsligt sammanbindande eller någonting, om man drar hela stammen eller något. Jag vet inte. Men det har det ju kanske, men samtidigt så du behöver inte ha en sån tradition för det. Du kan ju hitta andra traditioner. Men det är väl alltid traditioner, inte? Ja, varje enskild traditionell rit som är det egentligen väl det du snackar om. Det är det du snackar om. Är väl kanske, ja, vi kanske inte sådär uppvärde i sig. Alltså, det är inget värde i sig att hoppa runt i midsommarstång och låta som groder. Men värdet är ju inte i att hoppa och låta som groder, utan värdet är ju i att man har någonting som man gör tillsammans för att det är så vi gör. Och det är någonting som förenar oss och gör att man känner sig som en del av gruppen liksom. Ja, samhällsbindande. Ja. Men är det ett värde i sin egen rätt? Jag menar, sen har du ju sådana traditioner som... Den samhällsbindande funktionen är ju, har ju ett värde i sig själv, liksom, i sin egen rätt. Men ta en sån sak som Reza Aslan, vet du vem det är? Jag känner igen namnet, men... Jag jobbar för BBC, han är en sån här riktig jävla multikulti... Kan inte säga att någon annan kultur är sämre än min egen och jäda jäda. Ja, en idiot ja. Alltså. En sån där rolig människa. Han har åkt till Indien och åkte till en speciell sekt av hinduer som kommer inte ihåg vad fan de hette. En kult alltså i hinduism. Det är hinduer fast de anser inte renlighet vara en dygd som man vanligtvis gör i hinduism, utan de anser renlighet vara ett jävla påhitt och sak samma om du är smutsig eller ren när du kommer och ska gå in i nirvana. De försöker vara så smutsiga som möjligt istället, typ. Så det är helt jävla fucked up. De äter, de är kannibaler. Eftersom att de ska vara så... Jajamän, de bor längs... Eller jag vet inte om alla gör det, men de var i alla fall den här videon så var de längs Ganges. Och så var de i sådana här, du vet, begravningsbål. De åt liksom... Och smörjde in sig i deras
aska och typ Resa Aslan fick smaka på hjärna. Det smakar bränt. Så åt han den här skiten? Alltså, ärligt talat, nu ska du få... Va, försvann du nu? Nej. Nej, okej, bra. Så vi ser. Men alltså, herregud, äta hjärna. Alltså, okej. Ja. Jag har ätit harhjärna jag gjort när jag var liten. Kolla, ja, det var coolt, men... Du kan ju köra på den på inspelningen så får du se, den är 1,40. Ja, delar du den eller? Ja, vänta lite. Helt jävla bizarr alltså. Han har lite för stort huvud. Nej. Ja, den skulle vara sitta uppe på huvudet. Okej. Okay. Maybe I'll take this off right now and then... Just thank you. Right. Det är alltså bitar av käkar och grejer. Thank you. Agori heter de. Why are people on that side of the river so afraid of the agori? I see. Why do you... I'm only eating my dog! I'm gonna have a dog! I'm Alltså, vad är det för jävla? This may have been a mistake. Maybe we just like somebody distracts. Det är så jävla besynnerligt. Let's see where it goes. I can be polite. I can be very polite about it. Vad fan, äter han sand? Nej. Nej, han äter gärna där. Vad man inte fick se i den videon, vet du vad det var? Ja, vadå, när de kommer över den mänskliga hjärnan, eller? Nej, det står i artiklarna efteråt, men det var inte med på video. Det var ingen som, jag vet inte om någon förstörde det klippet eller fortsatte på det eller inte, men... I artikeln stod det i varje fall att efter han åt hjärnan så blev den här agorin som hotade med att mörda honom ännu mer förbannad och så började han kasta avföring på honom. Ja, men det är i alla fall tur att deras kultur är inte är sämre än vad våran är. Det är frågan är, finns det något värde i traditionen? Vad du vill. Men det kan finnas. Jag kan tänka mig en agree där. Ja, vi kan tänka oss en agree. Bara för att vi vill äta hjärna. Or religion should play a role in government. No. Fuck that. Fuck strong, that shit. Strong hashtag. Ja, oh, nej. Sekulär stat, tack. Du får gärna ha din egen åsikt. Dina egna... Du får tro på vilka spöken och valgan du vill. Men vi ska inte basera våra lagar på det. Nej, tack. Nej. Nej. Vet du vad jag tycker är gött? Gärna. Multikulti är fan, det är en jävla ständigt pågående mem. Han åker ner dit för han skulle visa hur diverse det var. Med deras kultur. Oh. Poor guy. Han måste ju ångra det. What the fuck did I just do? Fråga 48 då. Churches should be taxed the same way other institutions are taxed. Fuck yeah. Ja. Jag tycker definitivt att det ska finnas en statligt levyad kyrkoskatt. Nej,
Det är som, i Sverige är det helt tvärtom gentemot vad det är i USA. Där slipper kyrkan betala skatt. Här måste vi betala skatt i kyrkan. Alltså, jag tror till och med, precis, jag tror till och med att vi betalar skatt till dem och sen är de skattebefriade. Nej. Okej. Okay. Kyrkan kan gott bidra till bibehållandet av statsstaten. Mm, fan bidra lite till sin skäda del. Mm. Fast i och för sig, de tappar ju medlemmar, de blöder ju så fan. Mm. Ja, de blöder ju i takt med att folk dör av. Alltså, för nu för tiden så blir inte folk automatiskt medlemmar längre. Nej, och så är de ju jävla konstiga också. Varenda jävla präst har ju... De är ju som vänstern, de är aktivister också. Ja, alltså, de är ju vänsteraktivister i hela bunten. Nej, men alltså, så jävla konstigt. De som verkar tongivande i alla fall. Oh. Fan, det var ju en svensk biskop, någon kärring, som fått för sig att hon skulle skriva om nationalsången. Det var ju det senaste. Då är en far åt helvete. Bara för det måste vi dela nationalsången. Ja, alltså när vi skulle skriva om, jag kommer inte ihåg hur fan teknik, normalt med att vart vi än kommer ifrån, vart vi än är födda, så är Sverige vårat land och sånt där. Oh, Sverige är bara ett land. Sverige är för fan vårt land. Mm. Nej. Vad fan är det? Ja. Mm. Nu delar du nationalsången. Det var ju trevligt. Ja. Väldigt trevligt. Det är ju faktiskt nationaldagen. Eller ja. Igår var det. Men nu är klockan 2 på natten. Så vi går raskt vidare till fråga 49. Climate change is currently the greatest threat to our way of life. Nej, det är EU. Och det finns så mycket värre grejer just nu. Ja, jag är inte säker på... Alltså, climate change, okej, okay, ja. Det förändrar sig, men jag är långt ifrån övertygad längre om att... Det har blivit så jävla mycket konstigt. Om att vi driver det som människor, att mänskligheten är det som driver... Och att... Jag tror vi bidrar, men frågan är hur mycket. Jag tycker de har överdrivit med siffror, verkar det ju som. Något grymt. Och så alltså, kolla på temperaturen, alltså, vi är ju fortfarande inne i en istid liksom. Eller, nästan. Jag menar, inte långt. Nej, istid är vi inte, men vi ligger jävligt mycket lägre nu än vad vi gjorde under typ bronsåldern. Så men går i cykler det där också. Vad är problemet liksom? Det är ju någonting vi har, oavsett ligga, så kommer det ju hända. Vi skulle fortsätta ligga under temperaturen som man hade på bronsåldern, även om nu temperaturen skulle gå upp med 2 grader typ. Och, jag kan inte så mycket egentligen. Ja, det var något sånt. Nu går jag rätt ur minnet här liksom. Mm, men jag menar, det, oavsett så, även om det är så att det är en uppvärmning, så vi kommer ju få hantera problemet oavsett det. Jag tycker inte det är någon riktig... Det kommer komma bara. Och bara en sån sak som att hur många parts per million, hur många ppm koldioxid var det vi var nere på nu? Det var typ så här 200 drygt eller något sånt där. På 1800-talet när det var som lägst. Mm. Och det har liksom bara sjunkit och sjunkit och sjunkit ända tills dess. Och växter dör vid typ 140 ppm. Under det så dör växter. Nu växter klarar inte av att de klarar inte av fotosyntesen längre. Det är för lite koldioxid. Men det är rätt intressant. Jag såg på en artikel där det har blivit, där de har märkt en tillväxt, en floratillväxt på 9% de senaste. Så att det ökade koldioxidutsläppen har alltså gjort att det har blivit en boost i naturtillväxt. Ja, ja precis. Det är sjukt intressant. Och väldigt oväntat såklart. Nej, egentligen inte. Man tänker på att de ändå lever på koldioxid, så att det är rätt logiskt så sett. Men det är klart att man tänker då att man, jag antar att oron har varit att den har skövlat så jävla mycket då. Mm, ja, nej. Ja, det är ju ett helt annat problem liksom, att man skövlar regnskogar. Ja. Det,
Vi är för många människor på den här jävla jorden. Människor är odrägliga varelser, så alltså jag orkar inte med dem. Det är bara jag tror jag. Climate change, nej, klimatförändring är inte det största hotet. Det är inte ens ett utav de största hoten. Jag kan säkert rada upp i alla fall definitivt tre stycken EU som är större. Även om man skulle typ godta klimathysterikernas. Nej, fuck you. Så, fråga 50. It is important that we work as a united world to combat climate change. Men nej, sluta. Alltså, sa ju nej. Ja, men säg. Ja, vi sa nej, det gjorde vi. Men om det är så att det faktiskt är så att man behöver jobba för det, så är det ju bättre än värld. Men samtidigt så är det ju ingen fråga som vi behöver engagera oss så jävla akut i just nu. För det viktigaste är ju att se till att våra samhällen kommer att existera om 50 år. Känns det som, för mig. Speciellt om man tänker på, kanske inte samhälle, men identitet. Typ. Radera nationella idéer och nationell anda hos folket. Ja. Alltså, hur kommer det sig att vi gillar olika? Börjar det betyda att, kan vi inte ta alla färger på paletten och blanda ihop dem till brunt? Ja, men det är det högsta ironin med hashtag vi gillar olika som gick när SD var på frammarsch. Det var ju att vi gillar olika, men vi gillar inte er, trots att ni är olika. Nej, vi gillar olika, fast vi gillar bara folk som tycker som vi. Det är ju sånt jävla hyckleri, så man förstår ju varför SD bara stack iväg. Ja, det kan vara jävligt, det kommer bli så jävla intressant, valet som kommer nu. Ja, det har varit så roligt, så jävla roligt, och de fick såhär 25-27% eller någonting. Vad hade hänt? Men de andra hade bara error! Ja, alltså, de har ju syntax-error redan nu, liksom. Så, ja, visst. Vad fan har hänt då? De har börjat spasma och tala i tunga, liksom. Det gör de i och för sig också. Fan. Men man på statsskicket i Stockholms stadsråd när SD la fram motionen för att få för att se siffrorna för migrationen, så då, deras jävla känsloutbrott var ju för fan legendariskt. De stod och grina som barn. Vad fan hände med mitt land? Det barnen! Ja, det kanske var ett annat, men who will think of the children? Eller ja, som nej, de heter inte... nu heter de ju vuxna barn! Det handlar om de vuxna! Skäggebarnen! Nej, skäggebarnen. Nu är det dags för att... Oh. Nej, vi ska inte slåss mot klimatförändringar. Så, strongly disagree på den också. Society was better many years ago than it is now. Ja, det är ju själva samhället var väl det. I alla fall. Frågan det. Years ago, hur mycket då? Many years ago, 1600-talet. Det tror jag inte att det var det. Men alltså, many years ago, det borde vara en livstid, typ min livstid sen. När jag föddes så tror jag fan att, ja, 30 år sedan. Då tror jag nog att samhället var mycket bättre än vad det är nu. Alltså samhället. Sen är det kanske att man har fått det bättre på individuell basis rent ekonomiskt och så. Alltså olika sådana mätgrejer som... Nej, men jag vet inte. Livslängd och sådana grejer kan ha blivit bättre. Men jag tror inte att samhället har blivit bättre. Nej, jag vet inte. Vi hade ju inte samma rättigheter eller någonting. Samma rättigheter? Va? Nu, vad säger du? Ja, det finns väl rättigheter som har tillkommit de senaste 30 åren. Vilka då? För mig. Jag kan inte riktigt ta någon ståndpunkt om det då. Men, nej, det är som tillkommit sen 80-talet. Nej, men ja, sociala normer då. Till exempel för LBTQ. För där anser jag att det var inte bättre för dem. Ja, där har du faktiskt rätt. Det har blivit bättre för bögarna. Där har du lite.
Dör. Det är inte bögarnas fel. Dör. Men, mm. Nej, men det, det är rörligt. Det där är det helt rätt. Men för det är väl allting är subjektivt. Det finns ju vissa strukturer givetvis som var mycket pålitligare och mycket bättre för 20, 30, kanske till och med 40 år sedan. Men, och det är delvis på grund av att man har inte investerat i framtiden. Man gjorde det då, och sen har man bara typ, nej men nu har vi investerat i 50 år. Och sen är 50 år har gått, hopp, vad gör vi nu? Nu har vi inte investerat för någonting här. Och då snackar vi inte ens bara om infrastrukturen som man har låtit förfalla. Det finns ju en anledning till att inget jävla tåg kommer i tid längre. Det är för att man inte liksom driver något underhåll på tågrälsen längre. Varför ska det, man vilket göra det, är det, man det sättet behöver? Som man har sparat in pengar i statskassan liksom. Men det jag syftade på med att samhället var bättre då, det är just den här sammanhållningen, känslan av att utav att man har ett samhälle tillsammans. Ja, det var ju inte lika splittrat. Det var ju mer homogent. Ja, alltså jag upplever det i alla fall så. Det var man kommer ihåg från 90-talet liksom. Ja, jag upplever det verkligen som mycket mer. Ja, men man hade ju nationell identitet kvar då på ett annat sätt. Nu har det ju nästan, alltså, de senaste 20 åren tycker jag, så har ju det bara varit konsumentkultur som har växt fram. Man har ju inte riktigt haft något fokus. Vissa fall har man till och med är bara ett finare ord för dekadens. Jo, men det säger jag inte emot. Jag säger ju att det är konsumentkulturen säger jag som ett problem. För att jag säger inte det för att jag är arg på dig, utan jag säger det för att... Åh! Tydliga. För det är ett problem. Du tar bort folkets egna incentiv till att engagera sig i sitt eget samhälle genom att få dem fokuserade på förströelse. Och jag är ju en av dem som har fått i det, men nu ser jag ju det. Mm. Och det är klart att man måste ha förströelser, men man måste ju också vara engagerad i sitt samhälle. Du kan ju inte bara låta allting vara och bara förvänta dig att allt ska funka. Låta allting bero medan man... Jag vet inte vad... Men vi förväntar dig att du ska få allting trots att du inte ska göra någonting för att uppehålla det. Mm. Vad är det liksom? Jag kan leva rätt spartanskt. Kan jag göra. Så länge jag har internet och en dator som kan av och leverera lite prestanda på spel liksom. Ja, kanske att det är lite dekadent att spela spel. Men på vissa sätt man måste ju ändå få njuta de frukterna som finns i samhället. Men däremot så har jag ingen jävla tv-apparat. Jag sitter inte och kollar på någon jävla Big Brother. Åh. Nej, men dra åt helvete, tv är jävla konstigt nu för tiden. Det är som en jävla tripp hela tiden. Psykedelisk tripp bara. Nej, samhället var bättre. Strångt lyri. Hashtag var bättre för. Ja, ettan, tvåan, fyran. Du kan få en agree på den. Faktiskt. På vissa sätt, inte alla. Men... Nej, det är vissa saker har blivit bättre än andra saker. Allting. Fansen är mycket sämre. It is important that we maintain the traditions of the past, of our past. Återigen, inte alla. Beviset finns i resa Aslan. Ja, men det är inte från vårt förflutna, det är från andras förflutna. Nej, det är sant. Men säg att vi hade haft någon sån ritual från fornorden där de offrade djur till gudarna. Hade det varit värt att ha kvar? För jag tänker att det... Alltså, offra djur och trälar och sånt, det är helt okej. Nej, jag vet inte. Det är sant. Mm. Fan, jag måste hålla med där, men samtidigt så ur en humanistisk synpunkt så kan jag inte riktigt. Va? Dekadenta postmodernist. Typ. Ja. Nej, men alltså, jag tycker nog att det är viktigt neutral, att... Tror jag. Traditions, ja. Traditioner är liksom en väldigt väsentlig del på något sätt utav kulturen. Det är en väldigt tydlig sätt att markera kulturtillhörighet. Ja, det är markörer. Och jag tror att det är viktigt liksom. Sen är det inte liksom, julgranen i sig har väl ingen större betydelse. Det kanske inte egentligen betyder något. Det är inte i sig viktigt att man firar julafton på julafton istället för på juldagen liksom.
Men, nej. Men jag tror att det är viktigt för samhället ändå att ja, men i Sverige så är det 24 som gäller. Så är vi här. Och så förenas man kring det. Vet man att ja, alltså, alla det... andra svenskar sitter också och öppnar julklapparna den 24. Jo, jo, men det jag försöker få fram är ju att, att du kan ju ta bort dåliga traditioner och ersätta dem med nya. Mm, mm. För det är ju ingenting som säger att du inte kan skapa nya traditioner. Som, ja, ta en sån sak som internetkultur. Nu är ju en ny tradition där folk är mer kritiska. Folk tar del av mer information, större informationsflöde. De connectar med folk över hela jävla jorden. Jag ser inte ens vad det kommer leda till. Jag är ledsen, jag kan inte ens föreställa mig om 50 år hur fan det kommer se ut då. En världsregering har du redan föreställt dig. Ja, jag tror inte det kommer ske inom min livstid. För jag tror det är för många hinder just nu. Mm. Det är väldigt, väldigt långt fram. Det har varit jävligt, men... alltså, det har varit jävligt coolt att så bara och ta ett piller som gjorde att nej, du kommer leva i 500 år. Ja, tänk. Eller åtminstone få frysa ner sig när man är så här 70 bast eller någonting. Och vakna upp 500 år senare. Och ha 10 år till att leva och bara få kolla igenom alla historieböcker och se vad som hände. Liksom. Ja, men du vet... Inte helt orimligt att om, säg 30 år, att det kommer finnas kommersiella typ genterapi med stamcells, eller stamcellsterapibehandlingar eller dylikt. Det är nog faktiskt rätt övertygad om att det ligger nog rätt nära till hands. Jag hoppas inte det. Nu är nationalisten i mig fram igen, men jag hoppas inte. Du vill ju leva. Tänk om du kan få bara boom. Nej, och så får alltså, du... det är ju... Det är ju mest av nyfikenhet, men jag vill inte att det ska... Jag tror inte att det är bra för mänskligheten. Vi är inte gjorda för det. Jag tror det är oundvikligt. Ja, det är det säkerligen, men jag tror inte att det är bra. Jag lägger ingen värdering i det, för jag tycker inte det behövs, det bara är. Nej, alltså jag tror inte att det är... Det är sjukt intressant. Men okej, men nu var vi klara med kommer det. Kommer vi gå in i posthumanistiskt perspektiv sen? Vi kommer igenom att svaret på den här frågan är... Förra, ja, precis. 53. It is important that we think in the long term beyond our lifespans. Ja, absolut. Ja, det måste vi. Kan inte tänka femårsplaner. Vi måste tänka minst 20-30, om inte till och med längre än så. När det kommer till samhällsstruktur och samhällsbygge. Ja, för de grejerna tar lång tid liksom. Ja. Och hur ting förändrar sig långsamt. Saker som man gör nu och implementerar nu. Det ger avkastning. Eller negativ avkastning. Det kan liksom, man kan börja se effekter av det först typ 50 år senare i vissa fall. Ja, vissa saker. Så, ja, strongly agree. Reason is more important than maintaining our culture. Men vad är det för jävla skitfråga? Där håller jag med dock. Nej, men alltså, det är väl så man underhåller sin egen kultur genom att resonera? Inte alltid. Du kan ha irrationella kulturer också. Och äta hjärna liksom. Men det är för att... Ja, det är ett exempel på det. Ja, men det är ju bara ett exempel på att det här med att resonera är jävligt viktigt för att underhålla sin kultur. Jo, men jag menar det. Alltså, då är det... Alltså, det är ju så att det ena utesluter inte det andra. Men att ha en kultur viktigare än reson, det går inte. För då kommer den kulturen kommer bli vriden. Det ser man ju på sådana exempel där det finns kannibalism eller där du har barngiftermål eller bagabadze eller vad fan heter det i Afghanistan. Och någon typ småpojkar. Ja, det är vidrigt. Eller? Men alltså, men kan du ha bara reson utan en kultur då? Ja, det tror jag. För det kommer från intellektreson. Det kommer från logiska strukturer, inte så mycket från... Kultur ser jag mer som en aspekt av en långsamt formande process ifrån vårt stadie som där vi har haft mer känslomässigt styrda förhållningssätt. Tänker på om man kollar på gamla religioner och så vidare, så var det ju... Men vad säger jag, om vi nu skulle överge kulturen för att hela vår kultur, bara för att börja tänka rationellt. Men rationellt är ju en kultur i sig, anser jag. För det blir du ja, det var lite grann det. Kultur, det försvinner inte.
Okej. Men jag var inte riktigt det jag skulle komma till, men det den poängen jag försökte göra tidigare. Mm. Sen man då skulle överge sin kultur till fördel för zon. Hur hade då samhället sett ut efter 100 år? Om ni ska tänka, om ni ska gå tillbaka till den tidigare frågan och tänka långsiktigt. Ja, men vad ska vi ta? Vi har nog något europeiskt exempel. Nej, det tror jag inte. Jo, men det har funnits väldigt irrationella kulturer i Europa, ska du veta. Ja, ja, snarare. Jag tänkte på motsatsen. Någon som bara hade agerat på det så. Eller rationellt är väl rätt ord. Jag undrar om det finns något fint. Vatikanstaten. Ja, den är ju rätt så irrationell alltså. Men ta svensk kultur på 1600-talet, under stormaktstiden. Det var ju fanatisk helig kristna. Alltså, ja, riktigt fanatisk kristna, protestantiska försvarare liksom. Sjukt irrationell förhållning om man tänker att, för det var ju rim och reson givetvis inom den ramen, men den är ju högst irrationell i vad varför man försvarar det liksom, om man tänker ur ett sekulärt perspektiv. Ja, det då. Det är destruktivt också, eller alltså, det hade ju ett syfte givetvis, men det ofta var det ju att man utnyttjade det syftet för att ge för egen vinning då. Ja, alltså jag håller med dig i att man inte ska ha en kultur. Ja, att har man en kultur utan att tänka, utan att resonera, utan att vara rimlig liksom. Nej, då kommer den kulturen att falla ur. Det håller jag med om. Men min poäng är däremot att frågan i sig är lite grann utav en oxymoron. Ja, det. För att det är just genom att resonera och som man underhåller kulturen. För det man gör liksom, man sitter sig ner på sin stubb och tänker, nej men alltså det här med säg någonting i kulturen liksom. Nej men det är inte, då kan vi inte ha det är inte rimligt, så kan vi inte göra. Och så pratar man med sina grannar och så sprider sig, nej det vi ska nog göra på ett annat sätt istället. Gör så här, det är mycket bättre. Att inte kasta bögar ifrån 8:e våningen är nog mycket bättre. Och så förändras i kulturen. Men så det går till. Så den här frågan är så dumt ställd. Jo, men samtidigt så kan du underhålla en kultur irrationellt också. Aztekerna och deras människor för till exempel. Det var ju tvungen att offra. Det var därför de var tvungna att kriga, för de var tvungna att slava så de kunde offra. Det är bara ett tvång. Det är irrationellt. Men du kan ändå underhålla en kultur så. Sen kollapsar ju det givetvis när det inte längre går att underhålla. Vilket är ett bevis på att du måste ha reson. Har du inte reson i en kultur så kommer det leda till en kollaps. Ja, i alla fall i långa loppet liksom. Ja, och det är det jag menar med underhållare. Det går inte att underhålla liksom. Ja. Och tänka långsiktigt som man gjorde förra frågan. Förra frågan. Vad är det då? Nej, men agree i alla fall level på den här, ska jag säga. Ja, för jag vill inte insinuera att tänka rimligt. Nej. Står långt mycket över. Alltså jag tycker det är viktigt att behålla kulturen. Ja, det finns givetvis värde i det. Men fan, hade vi inte den här frågan innan? Drug use should be legalized or decriminalized? Ja, det var victimless crime-grejen, men ja, den här strong agree. Ja, strongly. Så. Same sex marriage should be legal. Ja, det tycker jag. Men jag tycker inte att man ska påtvinga religiösa samfund att viga bögar. Nej, det kan vara borgerligt. Det får vara upp till dem då. Men att det ska vara lagligt, absolut. Ja, men då får du liksom, det borgerliga alternativ finns ju alltid. Ja, det finns alltid någon religiös sekt som tycker att det är okej. Okay. Alltså, det är väl inga konstigheter. Du vill skapa en egna kyrka då. Eller alltså, jag ser inte problem. Det är någonting jag aldrig har förstått. Inte ens när jag var liten och sprang runt och var kommunist liksom. Nej. Hur kommer det sig
Att böga bara, ja men alltså vi vill få gifta oss. Okej, varsågod för gifta. Nej, vi vill gifta oss i era kyrka, ni som hatar oss. Och som säger att vi inte ska få gifta oss. Hos era kyrka vill vi gifta oss. Men det är väl lite, det är ett starkt verktyg att slåss mot. Alltså det måste ju bara vara sådana form av att försöka liksom pådivlanda sina egna värderingar liksom. Det kommer ju av den här diskrimineringskulturen som finns idag. Jag är kränkt. Ja, men strongly agree i alla fall tycker jag. Ja. Det här är disagree nästan. Alltså. No cultures are superior to others. Strongly disagree. Det var bara det med äta hjärnor. Jag är western chauvinist pig. Mm. Nej, chauvinist behöver inte vara. Det är bara att man är bättre. We are superior. Ja, men det är vi. Sex outside marriage is immoral. Fan är det här eller? Disagree strong. Det är immoral. Ja, alltså det är inte omoraliskt. Och nej men vänta jag tycker inte att det är något fel, men jag tycker att en dekadent livsstil, man bara ligger runt, det är inte bra för en individen och det är inte bra för samhället heller. Så jag är inte riktigt sådär bara, ja men fan, bara ligg på för fan. Nej men. Men jag tycker inte att det är, nej jag tycker inte att det är en omoralisk handling att ha sex med någon utan att vara gift med en person. Men det här, ja, det är inte otrohet, nej. För det fick jag för mig att det var. Otrohet mot gudarna. Mm, nej, jag tänkte ge inte mot gift. Nej, men jag tycker inte det är. Ja, du menar så, ja. Utanför äktenskapet, nej, som man har ingått med någon annan. Nej, det är inte otrohet de syftar på, utan det är. Nej. Vi har sex innan äktenskapet, är det de säger. Mm. Nej, det håller jag inte med om. Att det är omoraliskt. Men jag tycker inte att det är bra. Nej, det får alltså, man det är inte dåligt i sig heller, men alltså. Man ska inte hålla nej, på att ligga runt. Det är inget bra. Kan vara dåligt. Det är, man ska inte hålla på att ligga runt. Att. Det är min poäng. Sen faller man väljer sig att gifta sig med ens långtidspartner eller inte. Annars. Men, så du är inte full on kyskhetsbälten? Nej, inte riktigt. Inte riktigt, men nästan. På mamma. Okej, fråga 59. If we accept migrants at all, jag gillar den här frågan redan, it is important that they assimilate into our culture. Jaha, yes. Den är faktiskt väldigt enkel. Väldigt enkel. Jag tror inte ens att vi orkar motivera varför vi säger strongly disagree. Jag menar agree. Jag tog disagree. Ja. Det här. Fråga 60. Abortion should be prohibited in most or all cases. Nej, alltså. Någonting som stör mig jättemycket med just abort, när det kommer till kvinnlig rätt och abortfrågan, det är just att det verkar som att vissa, och nu säger jag långt ifrån alla, men vissa använder sig av abort som att haha, kolla vad jag gjorde här nu, jag gjorde det för jag kunde det liksom, bara orka ta ett barn liksom. Och det är en jävligt konstig attityd gentemot abort, kan jag tycka. För abort kan inte vara trevligt, och det är ett jävla barn som du, ett. Även om det inte skulle vara ett liv, så är det ett presumtivt liv. Ja, det ska vara tungt. Det ska inte vara något du gör bara som en handvändning. Liksom. Nej, men okej. Okay. Oh shit, nu är jag gravid igen. Nu ska jag gå och göra det. Nej. Vad fan resonerar man? Använd kondom, använd pp. Gör någonting istället för helvete. Åh, nej. Det är respektlöst, är det? Ja, precis. Det är ett respektlöst. En respektlös inställning till livet. Alltså till liv, rättare sagt. Att hålla på det sättet som du beskriver. Sen tycker jag väl kanske att abort. Tror inte jag vill inskränka aborträtten. Nej. Jag vill däremot skulle ha haft en kultur där man ansåg att det var mycket mer utav en. Någonting som inte var eftersträvansvärt, alltså, eller rätt sagt ännu mindre
någonting som man vill gå igenom liksom. Utan att det där man liksom jobbade för att förebygga den graviditeten som man inte vill ha. Till exempel genom att inte hålla på och ligga runt. Nej, precis. Jag tror Sverige är någorlunda bra på det. Men det vet jag inte. Jag har ingen som helst koll på faktiskt hur pass bra vi är. Nej, jag tror preventivmedel används i väldigt stor utsträckning i Sverige, och det är ju förebyggande. Jo, men precis. Det är bra i sådana fall. Nu jag skulle vilja ta bort... Jag säger, jag tycker inte att det ska vara en rätt, alltså gratis. Jag tycker inte att det ska falla under sjukvårds... För att på något sätt så måste det kännas att du har gjort det. Det ska inte vara bara jag går till läkaren och gör det. Om det är så att man har fått via våldtäkt eller att man, det är oplanerat och man klantar sig eller var dum ungdom som det heter. Mm. Så ja, man kanske kan få en läkarbedömning och så sorts att det ska finnas undantag för det. Men lite en människa som bara kommer in för att göra det, kanske tredje, kanske fjärde, eller jag vet inte. Det där känns bara... Det tycker jag, det ska, ja, då ska det fan kosta. Belasta systemet med att du går runt och knurrar runt och beter dig som... Och inte ens använder preventivmedel. Då får du betala liksom. Jag tycker inte skattebetalarna ska behöva dra det lasset. Nej, det tycker inte jag heller. Men det ska vara prohibited in most of all cases. Nej. Nej, jag inte. Men... Med caveats diskuterar du. Disagree. Blir det för mig med. Gun ownership should be prohibited strong for those without a valid reason. Vadå valid reason? Det är också väldigt knepigt när man börjar slänga in såna weasel words. Inskränkning kommer efter såna. Hemskt. Nej. Nej, det, jag tycker inte man ska behöva det. Nej, alltså jag tycker att... Att äga vapen, det är inte någonting som man ska ansöka om tillstånd för. Det är någonting som staten ska säga, nej, specifikt just du får inte göra det för att du är med i Hells Angels. Mm. Nej, grundutförande ett Adam så ska man ha rätt att köpa och äga vapen. Och jag tror fan man ska få har de på sig också. Jag vet inte fan alltså. Men det skulle nog... Man ska i alla fall få äga dem. Conceal carry, bro. Mm. Jag är rätt intresserad av den amerikanska stilen. Conceal carry. Du kan använda ett sånt permit där du gått kurserna. Du blivit tränad. Där du får ett sånt tillstånd där det blir tillståndet nästan till likvärdigt ett identitetsintyg som visar att och oh shit, här har vi en invånare som faktiskt uppfyller och går bortom vanlig medborgarrätt liksom. Så se här har du grej jag vill att du ska på här. Men du, apropå det, du som är mer insatt i det här med vapenlager och sånt allmänhet, vad är skillnaden mellan rent juridiskt i USA mellan concealed carry och open carry? Open carry, nej men concealed carry är ju att du får det här tillståndet då, concealed carry permit. Jag vet inte, det är inte så säkert i alla stater, det finns lite olika tolkningar säkert. Men concealed carry är ju egentligen att du har blivit utbildad och är betrodd, så att säga, att få bära ditt vapen i som ett tjänstesyfte ungefär. Fast där du skyddar dig själv, eller exempel i envarsrätten, om man skulle ingripa i att någon gör inbrott eller att en annan person är i nödvärn och du tar över deras nödvärn genom att du ingriper då. Mm. Och så vidare. Och då är du ju så att säga betrodd att ha befogenhet att göra det. Som medborgerlig aktion typ. Så vitt jag har förstått det. Jag kan ha var något fel, men jag tror att överlag så ser nog ut så. Och alltså, det tänker till jag. Open carry då? Alltså... Nej, open carry är ju att du får bära det öppet bara.
Men det är inte det inom befogenhet. Alltså, såklart, du har fortfarande nödvändsrätten. Och är det en stat som har så här castle-doktrin så behöver du inte backa ett steg. Men concealed carry är ju, alltså, det här är ju ett certifikat kan man säga, där du är staten. Okay. Men vad var det du länkade här nu? EU Schengen Area Wide Firearm Concealed Carry for Self-Protection and Property. Det låter rimligt. Det är Tjeckien och redan deras premiärminister eller jada gick ut och uppmanade befolkningen att beväpna sig själva. För det, polisen kan inte komma till plats om det är så att ni ser någon machete svingande radikalt. Typ. Fan, det kanske att man skulle flytta till Tjeckien. De är sjukt. De och Schweiz, vet du, de ligger bra till. Ja, Schweiz också är rätt bra vapenlagare. Jag har hört bara så här alldeles nyligen, men 13 års boende, du vet, för att få kunna söka medborgarskap i Schweiz och det är lång tid det. Ja, jag behöver inte vara medborgare, bara för att köpa ett vapen. Ja. Nej, men alltså, jag hade ju velat bo där. Ja, alltså, så länge man får bo där och jobba där, och jag behöver inte nödvändigtvis behöva rösta där. Nej, jag vill inte flytta härifrån. Jag vill få ordning på det här. Gör det bättre här. Vi ska ha Schweiz här. Ja. Jag vill få ordning på det här skitlandet istället. Jag ser det finns ett jävla... Det finns ett behov idag av att verkligen informera folket om vikten av att kunna använda skjutvapen. Både säkerhetsmässigt när det kommer till att skydda Sverige som folkrörelse liksom, och så även då min rätt att jag vill värna mitt eget liv om det skulle komma en jävla tjomme med tanke på säkerhetsläget ser ut. Med ja, rikest då. Mm. Hmm. Okej, okay, men då är det ju... Är det disagree eller är det strongly disagree? Det är ju som lite grann... För mig är det strong. Ja, men det sen är ju ett concealed carry permit, det är ju en reason. Att man vill att alla ska få vapen igen, det är lite oavsett. Men ett disagree skulle vara att man tycker att folk ska... Att det ska vara lite rim och reson på det på något sätt. Är alltså vissa begränsningar typ. Men det är ju strongly, så nu valde jag. Guns, man, guns. Guns. They're coming for the guns, man. Oh, fan. Fråga 62 då. I support single player role playing games. Nej, single player universal healthcare. Det är väl det vi har i Sverige, va? Ja, precis. Alltså det är statligt finansierad eller allmänt finansierad sjukvård. Vad heter det? Jag tappar ordet för det. Det är väl det. Ja. Skattefinansierad. Skattefinansierad sjukvård helt enkelt. Men det jag supportar ju det. Ja, i alla fall grundläggande. Det kan ju, att det ska finnas möjligheter för bättre sjukvård för privata klienter, vad fan det är, visst fine. Men om man är med i privat sjukvård ska man inte behöva betala skatt för det allmänna, tycker inte jag. För då belastar man inte det med sin, och då ska man jag tycker inte man ska behöva betala dubbelt, det blir fel. Mm. Ja, det är typ neutral här då. Jo. Ja, vad det är. Prostitution ska vara illegalt. Nej. Jag tror det leder till mer problem än vad det löser faktiskt. I strongly tycker jag vad man vill. Strongly disagree. Nej, men alltså, jag tror också att det är allt det här som går ut på att sopa saker under mattan är dåligt. Det bidrar bara till organiserad brottslighet. Och så ger man bort pengar till sån skit. Ja, plus att man lägger en massa pengar på att utreda saker som brott när det inte är. Och jag tycker inte ens att den lagstiftningen vi har i Sverige är bra. Den är jävla konstig, den. Jävla konstig. Jag förstår idén. Om man liksom på något sätt utgår ifrån att alla prostituerade är utnyttjade. Ja, precis. Förstår jag liksom. Hade det stämt så hade lagstiftningen varit bra.
Men eller, inte bra kanske, men det har varit mindre dålig i alla fall. Och då, då förstår man liksom tänket bakom den. Men jag tror inte riktigt att det, är så. Dessutom så tror jag inte att det är okej, nu kanske det är så. Men när vi har en sån lagstiftning som vi har, vem fan skulle liksom, även någon som vill jobba som prostituerade, eller kanske inte riktigt, jag tänker så göra det nu då med den här lagstiftningen som vi har. Sen kan man i och för sig också resonera som så att vem vill jobba som prostituerad, om den här människan måste vara rätt trasig och egentligen behöva psykhjälp istället, då kan vi kanske resonera. Nej, jag vet. Sen det beror väl lite på vad det är, så vad det ger för pengar. För jag menar, jag tror att ja, kan du bli eskort till förmögna så finns det nog en jävla massa pengar. Eskort till proletärer så får du en marsch liksom. Det kan ju vara en sån sak som man reglerar att priset, att det ska vara dyrt med prostitution. Det ska vara klass, helt enkelt. Varför inte? Gör du det återvärt så kommer det söka sig folk dit. Ja, så är det bara överklassen som ska få gå till området? Nej, men alltså inte, jag menar, det behöver inte vara i såna jävla astronomiska priser, men alltså det ska vara välbetalt liksom. Det ska vara klass i det. Ja, lite grann som i Tyskland menar du? Det vet jag inte hur det är det. Ja, men där har de har de fackföreningar och det är reglerat och sådär liksom, i alla fall. Ja, jag tror det är det bästa sättet att lösa det på, för du kommer aldrig få bukt med utnyttjade kvinnor genom att ha det olagligt, för då gömmer de ju sig bara undan lagen. Ja, eller blir gömda av sina hallikar. Ja. Och allt jävla skitsnacket om att ja, men det är så mycket människohandel och sånt där. Och folk ja, som blir tvingade till det utav folk som håller dem som gisslan. Men vänta nu. Nu snackar de om brott mot helt andra lagar. Mm. Det där är redan olagligt. Jätteolagligt. Jo. Så nu kan vi se in dem likförbannat, även om vi skulle göra prostitution i sig lagligt. Jo. Ja. Problemet kommer ju av att man dessutom har det olagligt. Så är det inget större problem. Ja, det är ett problem för dem som blir traffickade liksom. Men alltså trafficking för sexhandel i Europa är inte särskilt stort. Det jag vet fan alltså. Det är ju äckligt jävla stort. Det jag vet inte, men jag tycker det känns jävligt oroande att se stora jävla pedofilhärvor verkligen bara nystas upp. Och du vet, de gömmer det under mattan och det... Uff. Ja, men du snackar om typ så här Rotherham och de här. Ja, men du vet, det är åtskilliga exempel av det. Det är inte trafficking. Det är det ju. Du kidnappar barn eller dylikt och så säljer du vidare dem och så blir det en underground sexslavhandel typ. Nej, det var inte det som hände i Rotherham. Nej, men alltså det är inte bara där. Och så jag menar, överlag så tror jag att sexmarknaden är enorm. Jo, men alltså... Oavsett om det är lokala groomgangs eller om det är så att det handlas. För det trafficking handlas. Är när du tar en person från ett land och smugglar den personen till ett annat land. Jo, men det stora pedofil här vid USA där det är jättemycket trafficking. I USA kan du ha trafficking inom ett land. Nej, men alltså i USA härver som importerar utifrån. Både från Mexiko, Europa, Balkan och Ryssland och... Ja, det var sån fan. Ja, det är mycket möjligt. Trump har satt dit jättemånga stora nätverk nu. Sen han tog till mig. Ja, det har jag missat helt. Ja, ursäkta. Prostitution ska inte vara illegalt. Nej, jag tror att man gör bara problemet värre. För marknaden kommer alltid finnas där. Mm. Maintaining family values is essential. Det tror du fan. Det tror Tänker jag. Man på kärnfamiljen då eller? Ja. Ja, alltså jag kan inte säga att det skulle vara något negativt i det. Det är ett koncept som har funkat ända sedan vår begynnelse. Ja, jag tror inte att det är bra för barn att växa upp i annat än kärnfamilj faktiskt. Den finns ju såklart någon form av brytpunkt när det slår över, och om den kärnfamiljen är dysfunktionell
Men det är ett helt annat, en helt annan fråga. Men, det finns ju många ensamstående barn som växer upp och blir väldigt framgångsrika. Alltså det är ju inte så att det inte finns framgångsrika barn från andra familjegrupperingar än kärnfamiljen. Nej, nej. Alltså, så är det ju. Men alltså, vi snackar ju för samhället nu. Då måste vi snacka i aggregat, liksom, stora... Och så är det ju. Nu snackar vi statistik, liksom. Och då är det kärnfamiljen som är the thing. Det är det som funkar, liksom. Det är ett koncept som i varje fall har funkat fram tills nu. Vi vet ju inte riktigt konsekvenserna än. Det har ju bara varit... Ja, men alltså, om man kollar på de som växer upp i singelhushåll, så är det typ 70% större sannolikhet att man hamnar i fängelse, och typ 60% större sannolikhet för tjejerna att de blir gravida innan de fyller 18. Alltså, det är så här, det ballar ut. Det är många saker som spelar in i det. Där har du kultur som är en stor faktor, och det är inte enbart bristen på kärnfamilj som... Men som jag förstår det, så är det studier som är gjorda med, som man har kontrollerat för andra faktorer, liksom. Ja, omöjligt. Jag kan inte så mycket. Men jag tror fortfarande det. Alltså, hur länge... Jag kan ha lite fel, men alltså, nej, jag tror att det är rätt viktigt i alla fall. Hur länge tror du det har varit någorlunda många som har fötts i ensamstående hushåll? Kan man säga 75 år? Mitten på 1900-talet någon gång det började bli någorlunda vanligt, eller? Det fanns innan, det säger jag inte att det inte gjorde, men, nej, men alltså att det blev vanligare. Vanligare? Började det väl bli på 70-talet? Sexuella revolutionen, sent 60-tal, början 70-talet, eller? Ja, jag tänker det. Och det var där någonstans det blev no fault divorce och sådär även här, va? Ja, jag tror det. Alltså, men säg, vad är det då? Ska vi ta 70 eller? Vi hugger till med 70-talet. Säg 70 till 40. Då är det 47 år. Det är ändå rätt tidigt. Och jag tror att man inte riktigt... Jag tror inte ens man riktigt vet hur man ska ge tillräckligt med stöd till ensamstående familjer. För jag tror du kan lösa det via... jag tror det går att lösa. Jag tror ett av problemen idag det är att det är så många som växer upp utan... Och man försöker förvrida den manliga förebilden. Alltså man försöker göra det till någonting som... Alltså den manliga förebilden har ju ett syfte. Speciellt för pojkar. Alltså det är det här att... Syftet är ju ändå att bygga upp, för det är ett annat perspektiv. Om man säger att, om man kollar på de här allies till feministrörelsen då, männen. Det är inte ett maskulint föredöme. Nej. Alltså maskuliniteten ser jag som att det har ett samhällsnyttigt syfte. Det är... Pojkar, naturligt eftersom vi ändå är biologiska varelser, så har vi ju en tendens att se upp till någonting som vi ändå kan identifiera i oss. Och när det blir så att vi har en förebild, en fadersfigur eller något sånt där, eller en idol eller vad fan det nu kan vara som är, representeras maskulint, så är det någonting att efterträda. Jag tror inte att det räcker med det. Jag tror att du behöver ha någon som är maskulin, som är så nära dig som en förälder är. Som behandlar dig på ett sätt som en maskulin människa behandlar någon som är så nära en, liksom. Jag vet inte. Det räcker inte med att ha en förebild. Men jag tror att du behöver ha det här, med någon som kastar upp dig i luften och fångar dig. Någon som skojbrottas med dig och hela den här biten. Jag tror att de här bitarna också är jävligt viktiga för att... Ja, men det... Ja. Och du kommer aldrig få det när du... Från din dagislärare som är en man, som är din manliga förebild. Alltså, det är också viktigt, men alltså... Jag har sagt att det kan hjälpa. Jag tror inte att någon form av förebild utifrån kan ta en faders plats.
Nej, inte ta, nej, men samtidigt så tror jag tror inte vi kommer fylla den funktionen, menar, för det är det du säger. Man kan, jag tror att man kan inte fylla den, men jag tror du kan tillgodose det behovet. Tror jag. Det var det jag syftade för, men, ja. Nej, men du tänkte ju ersätta den. Jo, ja, men så tillgodose det behovet. Ja, det var det jag. Men det är inte, och det tror jag inte att, och det jag menar, att det tror jag inte att man kan. Det tror jag. Till del kanske. Jag tror, men ja, men det är därför jag säger tillgodose det absoluta behovet. Jag tror inte att du kan ge den närheten möjligt. Men och jag tror inte du kan komma ifrån det, att våra kärnfamiljen kommer nog aldrig vara rådande normen. Det kommer alltid vara andra familjekonstellationer här efter. Jag tror inte det kan, jag tror inte man kan rulla tillbaka det. Det beror anledningen, tror jag, till att den inte råder nu är för att den inte behöver råda nu rent ekonomiskt för kvinnor. Jag tror helt enkelt. Jo, men det kommer, men jag tror samhället kommer vara så fortsättningsvis. Alla möjligheter är ju samma. Det beror ju helt på ifall samhället kollapsar eller inte. Ja, så sett. Då kommer det ju bli ännu mer sammanhållning och tribalism. Eller fall vi bestämmer oss för att nej, men det här med välfärdsstat, vi slutar med det. Men nej, som du säger, jag tror inte att svenska folket kommer att sluta vilja ha välfärdsstat. Så är det väl. Vi är nog fast med det här ett bra tag till. Typ. På gott och på ont, såklart. Ja. Någorlunda agree då, för det för mig. Mm. Ja. To chase progress at all costs is dangerous. Ja, man ska inte springa in i saker helt vind för våg. Åh, det är något nytt. Det är framsteg. Det måste vi ha. Det tror jag är dåligt. Ja, men det är en så lös term också, progress, tycker jag. Ja. Jo. För det, vad som helst kan ju vara framgång. Det behöver inte vara positiv framgång, det kan vara negativ framgång också, men det är ändå framgång för din rörelse. Men för mig, ja, det blir dangerous, agree. Ja, jag ska också agree på den. Man ska nog... Nästa kommer du gilla! Genetic modification is a force for good, even on humans. Nej! Jo! Nej! Varför? Nej. Varför? Alltså man kan säkert hålla på med det utan att saker ballar ur fullständigt. Men man ska nog vara jävligt noga med de här grejerna. Bara se vilket jävla kaos man lyckas ställa till med genom att ta ett djur från ett ställe på jorden och sätta den på ett annat ställe på jorden. Ja, en mink, stoppa in den i en nordisk fauna. Och så balla saker ur. Och liksom djurart som på dur. Och liksom det blir bara kaos på hela västkusten. Och så en råtta och en kanin i Australien liksom. Och så håller Australien på och sjunker. Att då tänker jag, okej, men... Med att börja hålla på och experimentera och forska fram och experimentera fram nya djurarter och växtarter. Ja, men det är chill. Nej, det finns en stor risk med det här. Att man kommer fram och gör någonting som bara blir... Jag bara tänkte, ja, vi ska göra en nytt form av vete som tål mycket mer. Och så visar det sig att shit, nu har vi gjort världens värsta jävla ogräs här som vi inte kan bekämpa på något sätt. Jag menar, det mycket saker kan gå fel. Allting kommer gå fel förr eller senare, det är Murphys lag. Allting eller ser det som så här då. Nu vet de här cannabis. Som man har från början så var det ju några olika arter av cannabis och så rökade man det. Och det var både lite bra och man blev lite hög och lite manjana sådär.
Sen blir det olagligt och sen så börjar man försöka fram syntetiska grejer på det. Och de är inte alls bra, de jävla spice fan grejerna. Och om nu ska ta och börja genmodifiera fram bättre grödor för att man ska överleva mer. Ja, då börjar du tweaka sönder de här grejerna och så lyfter du fram de grejerna som du tror att det är bra för kroppen att ha. Ja, okej, det blir mer kolhydrater. Ja, men vad blev det? Vad försakade man för kolhydraternas skull då? Okej, ja, nu glömde vi bort alla vitaminer här eller någonting där. Alltså att börja hålla på så där och genmodifiera sönder saker. Eller kanske jag ska prata mindre laddat här och ska försöka vara mer diplomatisk. Att börja, när man börjar genmodifiera saker så finns det en stor risk att man begår stora misstag på många olika plan. Jo, men så är det. Och när vi börjar snacka om människor, då får allting en helt ny dimension. Kommer det bli bättre? Det blir bättre. För att det är framsteg. Nu kör vi. Strongly agree. Jag gick igenom det här på förra frågan. Att det är framsteg. Vi kanske inte ska ta... Anledningen till att jag säger att det kommer bli bättre, det är just för att för mig är det som en oundviklighet. Alltså det kommer hända. Det betyder inte att det är bättre bara för att det är oundvikligt att det kommer hända. Det är helt oundvikligt att jag kommer träffa marken och hoppar ut ifrån. Men okej, vi tar så här. Vi tar kärnvapen. Det betyder inte att det är bra för mig. Vi tar kärnvapen som exempel. När det uppfanns och de hade ingen aning om radioaktivitet, folk dog. Strålningssjuka och allt vad fan det var. Så bombar de. Jag vet inte fan hur många djur de dödade med de där bomberna. Och människor dog av avfallet och så vidare. Men idag, vad har vi att tacka för det? Vi har en enorm kunskapsbas kring kärnkraft. Och funktionerna som det har lett till, de praktiska applikationerna. Det är det jag menar med att det blir bättre. Det är klart att vi ska forska på det. Det är klart att vi ska göra. Men vi ska nog ta det jävligt försiktigt med att hålla på och implementera det och sprida det. Och på människor, då behöver man komma jävligt nära eugenics liksom. Ja, det här är bättre än eugenics. Ja. Det går ett step further till och med. Det är värre. Ja, alltså det är de proactive liksom, eugenics. Och, proactive, du kan ju ta bort allt med alltså potentialen för genetisk modifikation. Det är ju... med negrarna liksom. Du kan bli om allt. Det är sjukt. Du kan göra supermänniskor. Och vad kommer hända med oss andra människor om supermänniskorna blir majoriteten? Ja, det här är såna stora frågor. Alltså, okej, och vilka kommer råd att göra sina barn till ibermänniskor liksom på riktigt? Göra sina barn till ibermänniskor. Ja. Tänk de första generationen av de människorna som kommer ut. Hur fan kommer de påverka samhället? Ja, och du kommer få sånt ett klassamhälle då. För helt plötsligt så kommer rika människor ha råd att genmanipulera sina ungar till att bli superintelligenta och superduktiga och jävligt bäst. Så de kommer definitivt att vara toppen på nästa generation. Och så har resten av samhället inte en chans. Ja, men samhället kommer ju bli förändrat. Det kommer bli bättre. Då kommer det ersättas av nästa steg. Det är bara så, det är bara nästa steg. Nej. Och nästa steg är alltid bättre ur de här aspekterna. Nej, ur energitäthet, produktionsmöjlighet, manipulationsmöjligheter. Alltså ur alla de aspekterna är samhället alltid bättre när det har lärt sig någonting. För det vet mer, det har samlat på sig mer data, det förstår större aspekter av samhället. Nej, du måste ha mycket mer human, alltså mänsklighetsorienterad... mätpunkt på det här än bara typ energitäthet. Nej men det är ju allting. Du måste ju se till hur bra människor mår. Men det är inte relevant, för det kommer inte ta sig åtanke. Det bara är så. Alltså, att det kommer gå åt det hållet som du säger, det är en helt annan sak än att det är bra. Men...
Nej, det anser inte jag. Och jag menar det inte alltså som i bättre ur mänsklig synpunkt. För mig, det handlar enbart om vad hur mycket potentialen ökar. Ja, det är precis min poäng. Jo, det blir det. Alltså, det blir inte bättre för människor. Liksom. Det blir inte bättre i... Men vem är vi att säga det? Det är inte säkert. Alltså, det är mycket möjligt att det kan bli ännu bättre för människor. Mm. Det var inte det du sa. Du sa att bara tänk om de kan göra om... Att... Men tänk om... Ja. Nej, men jag säger att vem är vi att säga att det disagree, inte kan bli bättre för människor? Fråga 67. Jag hade rätt. Okej. Okay. Disagree to disagree. Ja, klockan är 3 på natten. Jag vill komma igenom de här frågorna. Det är faktiskt bara 3 kvar. Men det får vi snacka mer om någon gång. Men alltså, ja. Den här frågan. We should open our borders to immigration. Det är också en sån här oxymoron. Vadå open our borders to immigration? De är ju öppna. Vi har inga gränser. Nej, men det finns ju ett sånt spektra där också. Jag är ju för immigration med caveats, alltså krav. Ja, men ni bara öppna gränserna och säger att ta emot alla här, kom hit bara. Hur fan ska det ens funka? Vad är det för logik? Ja, nej, alltså just nu så alltså jag tänker mer så här, kan vi inte bara skriva någon form av grundlagsaktig någonting som så här, nej, vi kommer inte ta emot en käft. Inte någon, inte en anhörig, inte någonting. Ingen, inte någon svensk som åker och gifter sig med en finländare. Eller någonting. Inte en jävel på 50 år. Inte någon. Så bra jag känna just nu. Vi måste ta hand om det här som vi har just nu. Oh ja. Definitivt. Det finns ingen lösning på det. Skulle vi ha en höst som 2015 till liksom? Våra system som är så jävla belastade som de redan är. Och jag snackar inte ens om välfärdssystemet, utan jag snackar om hela kulturen. Ja. Jag snackar om hela samhället. Vi måste assimilera de här människorna nu innan vi tar in fler. Det går inte. Nej, för det är så jävla, det är så stora mängder också. Det är sjukt per capita, tänker jag. Ta in 100 000 människor liksom. På... 16% utav alla svenskar är födda utomlands. Det är imponerande siffror alltså. De har importerat mycket människor. De är födda utomlands alltså. Det är ju fan mycket. Disagree på den. Strongly disagree. Governments should be as concerned about foreign citizens as they are about those within the world. Du kan inte ens säga gentemot sina egna citizens, alltså sina egna invånare. Jag vill inte ens nämna. Men jag fattar inte, varför skulle den bry sig om medborgare i Frankrike, Sveriges regering? Varför skulle den bry sig om det? Ja, det inte är så att de vill ha hjälp från Sverige och vädjar till Sverige via det internationella samfundet, varför skulle vi ens bry oss om det? Är deras ensak. Ja, nej, alltså det är inte vårt ansvar att ta hand om fransmän, det är inte vårt ansvar att ta hand om syrier eller norrmän. Det är inte nej, vårt ansvar. Vi kan vara goda samariter och hjälpa till ibland. Men det är inte vårt jävla ansvar. Nej, det är det inte. Men då fan blir det då? Då blir det disagree. Strongly. Det är en jävla konstig fråga alltså. Jag säger strongly disagree bara för att jag är arg just nu. Arg, trött och kissnödig. All people, regardless of factors like culture or sexuality, should be treated equally. Ja, det tycker jag. Så länge de är villiga att göra detsamma. Jag försöker bara och isär frågan lite. Alltså, i vilket sammanhang snackar de då? Ja, de pratar väl i sociala sammanhang. Med diskriminering och sånt utgår jag från att de syftar till. Alltså i mötet person till person? Ja, antagligen. Ja, nej, men då absolut. Strongly agree. Men snackar de
Som hur de ska behandlas utav... Nej, men även ur rättssystem och stat tycker jag att det ska vara så. Ja, rättssystem absolut. Alltså, i alla fall är det meningen alltså att alla lagarna ska gälla likadant för alla. Ja, så är det. Men kultur där då? Om syftet nu är att vi ska assimilera de här människorna som är utav andra kulturer, kan vi då behandla dem på samma sätt som vi behandlar svenskar? Då måste vi först och främst se att de är svenskar. Det är där vi måste börja arbeta. Ja, men om vi nu ska få dem att se sig själva som svenskar, kan vi behandla dem på samma sätt då? Ja, det måste vi göra. Alltså, typ, om det är så att de begår ett brott så ska de inte kunna hävda oskyldighet eller okunnighet som vi inte kan. Om de får ställda krav på sig så ska de uppfylla det, precis som alla andra svenskar som får krav uppfyllda på sig från staten eller från fordringsägare eller vad fan det är nu. Det ska uppfyllas. Mm. Om inte det uppfylls så då funkar det inte. Då är det inte lika inför alla och lika inför lagen ens. Det går inte. Man måste behandla... Så det är inte att det är distinktion liksom. Det är så jävla konstigt för mig. För det ska vara helt och hållet jämställt när det kommer till hur man behandlar någon när det kommer under ett system eller ja, under det sociala interaktioner. Alltså, då kan man inte börja hålla på sådär. Nej, precis. Rätt system är, då är det fan binärt. Ja, men det är samma i kultur kan jag tycka när det kommer till... För att om det är så att en kultur, alltså att vi har en clashboom, den är våldsbejakande. Och då måste ju våran kultur bemöta den med kraft. Inte nödvändigtvis våldsam, men en tydlig markering att det här är inte okej. Om ni inte rättar er efter vad lagar och rätt säger här, ja, men då kan ni inte vara här. Och då är det klart, man behandlar dem kanske inte lika, men de har ändå valet. Vill ni vara här, ja, men då får ni fan foga er. Ja, nej, precis. För jag menar, det finns massa länder som har sharia-lagar. Det är bara att åka dit. Varför ska jag ha det här? Nej, precis. Nej. För alla som vill ha sharia, räcker upp handen. Okej, okay. Du och du. Nästa flyg till Qatar. Ja, vi har bokat Qatar Airways här. Ja. Welcome! Have a nice flight! Ja, nej, alltså jag blir så sugen på att ta alla de här wahhabisterna och allt vad de heter. Och så bara plockar, alltså nu pratar jag som att, nu pratar jag ur ett rent emotionellt tillstånd här. Liksom. Så här känner jag, liksom. Bara ta allihopa, sätt dem i ett jävla läger i Norrland. Och så sätt dem på sy fallskärmar. Så får de sy... varsin fallskärm, hela bunten. Och så sätter vi dem på kö någonstans vid Arlanda. Sen bara flyger vi ner dem till Qatar med hjälp av Herculesplanen för att köpa in lite fler då. Herculesplanen, och så nu flyger vi över Qatar och så sparkar vi ut dem och rycker snöret. Så luftlandsätter vi dem över Qatar. Eller Syrien. Kanske då, om det var någon som var därifrån och så kanske det någon som var från Libyen. Men rent principiellt, bara... Jag hade velat göra likadant med alla intressenter som klagar på hur förtryckta de är i samhället. Alla... I svenska samhället. Intersektionalister. Alla progressiva vänsternissa. Ja. Som inte har förståelse för andra åsikter. Jag hade velat ta alla dem, sätta dem på plan, landa i Nordkorea. Varsågod, här har ni. Det här, nej, är alltså, det ni har önskat efter. Vi vill inte landa i Nordkorea. Liksom bara kasta av dem. Ja, och släppa av dem bara... På ett eller annat sätt så ska de vara där och så ska de få uppleva hur det är att leva där när det är faktiskt bättre för människor att bara äta två mål mat om dagen än tre, du vet. Regeringen i Nordkorea sagt, då är det så. Vad har de sagt det? Ja, det gjorde de när det var svält på 90-talet. Så övertalade de befolkningen via propaganda att det var bättre. Så att folket tror ju det. Så fan, föreställa sig att leva där borta i en jävla mardröm. Och tänka sig att du föds där. Du föds in i ett system. Du rättar dig efter det systemet. Det här är det systemet du känner till. Det är skrämmande att det kan bli norm. Ett system som hjärntvättar dig från, om du vågar ifrågasätta det.
då försvinner du. Nordkorea. Det är alltså, det är, det är så bisarrt jävla land alltså. Ja, men fan, vi har haft liknande i Europa. Ja, okej, okay, men vi säger agree på den här då. Så, agree. Så, sista frågan. Mm. It is important that we further my group's goals above all others. Yes. Men inte med vilka medel som helst. Nej. Alltså. Försvarsmedel endast, tycker jag. Men alltså. Alltså det är så jävla knepigt ställd fråga. Min grupps mål över alla andras. Ja. Det är liksom som att. Ja, men det som skiner igenom här igen. Mm. Att är den här vänstertanken om nollsummespelet. Jo. Det är som att, men det är som sagt, den här markören eller det här systemet är alltså väldigt, väldigt, det är inte, tycker jag, en bra representant. Nej. Frågorna är så jävla konstigt. De är, och först och främst ur ett amerikanskt perspektiv. Och, jag gillar den andra, politiska kompass tycker jag är bra. De är ur ett vänsterperspektiv, de flesta av dem också. Ja, det är alla som jag har reagerat över i alla fall är ju som vart. Men jag tycker, jag agree på den. Ja. För att jag ska, det är viktigt att sätta västerländska värderingar framför allt. Ja. Men inte med våld. Våld enbart i självförsvar. För att markera att ni kommer ändå inte vinna. Ja, nej, det jag håller med. Så, agree. Vi får se vad som händer då. Nice. Okej. 73,2% för market. Fick jag. Ja, jag fick 62,2. Ja, och jag är 79,8% nationalist. 76,1% nationalist. Civil Axis. 56,5 för Liberty. 55,4. Jag förstår inte. Alltså, vad är det jag sagt som är pro-auktoritet? Ja, alltså, det, authority liksom. Ja. Det är väl de här frågorna om hur mycket staten har intränga och jag vet inte. För det svarade vi väl ändå rätt så. Det är märkligt. Och jag är 55% för tradition och 45% för progress. 55 och 45. Mm. Jag är 44 tradition, 56 progress. Progress is inevitable. Men inte equality, fan. Eller? Ren equality går inte upp. No. Markets måste vara en del av det. Neoliberalism. Closest match. Ja, men neoliberal. Eller nyliberal helt enkelt. Då blir det, ja. Ja, det var kul, fan. Ja, är det. Men det var många frågor alltså. Det var ju några grejer att beta igenom liksom. Oh, ja. Var det. Men vi nöjer oss väl där för idag då. Vi har ju bara suttit här i 4 timmar. Ja, hur länge har vi suttit här? Nu ska vi se. Nu började väl någon av 11, eller? Ja, nu har vi spelat in ytterligare 2 timmar och 20 minuter. 3,5 timmar. Ja, 4 timmar blir det. Åh, herregud. Ja, nu slutar vi. Tack och hej. Ja.